Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia, samla sporten på ett ställe och få bättre pris. God morgon på er, varmt välkomna ska ni vara till Fotbollsmorgon fredag. Välkända ansikten i studion, men med en liten annan typ av formation. Jag, Jesper Hoffman, leder trupperna. Och du, David Fjell, du har blivit av med kaptensbindeln. Nej, så ser det inte som, men jag har tagit ett steg bakåt i banan. Just det, precis. För att, eller in på mittfältet kanske. Två steg bakåt. Ja. Ja, exakt. Vänsterback. Nej, du var här framme och levererade mål, men nu är du... Mittback. Ja, mittback. Ja. Där du är. Jag har ju spelat en fotbollsmatch med dig, med ditt kära Samp. Jag gjorde bara två matcher där. Och jag har aldrig varit med om en märkligare spelstil. Nej. Du är ju alltså offensiv mittback. Lite John Stones. Vad drar du med? Alltså Pep hade älskat dig. Ja, och gärna en tunnel också. Ja, verkligen. Ja. Men du jobbar inte så gärna hem. Nej. Då får någon annan ta. Om jag är borta så måste någon annan ta min plats. Och det vet ju Fabbe vad det handlar om. Det handlar om att man... bilda struktur. Ja, och relationer på plats. Relations som Fernando Denis. Ja. Eller hur? När jag drar så måste någon annan ta min plats. Mm. Någon form av vana. Ja, precis. Eller hur? Ja. Goda vanor. Goda vanor. Det är det ni har jobbat med i veckan. Och imorgon smäller det. Ja, imorgon smäller det. Stocksunds IF kliver ut på... Stockholms IP. Nej, det är hemma match. Alltid hemma match. Mot? Rotebro. Just det, som leder serien. Blir, är det Rotebro IS eller? Ja, det är gamla klassiker. Ja, visst. Blir det, kör ni inmarschlåten? Ja, det är när, vilken, vet ni liksom i vilken vers ni ska börja gå? Vi gjorde det även mot, borta mot Rybo i helgen. Kuppar de in den. Gjorde de? Ja, det är snyggt. Får den på bortaplan. Det hade varit något. När man är på, ska ni inte gamla Ullevi. Ja, nej, vi har dålig koll. Vi har dålig timing när vi går in. Ja, det måste ni fixa. Ja. Annars är det oseriöst. Men viktig match. Och vi håller ju såklart alla tummar då för att andra segern i år. Vi säger så utåt att de inte blir arga på oss. Det var någon som blev arg på mig, märkte jag, bland kommentarerna. Varför det? När jag hade klivit in och skrivit vinn till motståndarlaget. Jag tycker det var någon som frågade liksom, hur kan du vilja... Fabbe så illa. Nej, men det är ju, ju sämre det går där, desto mer får vi av Fabbe här. Ja, men precis. Det är så vi resonerar. Men ingen konstigt, jag vill att Djurgården förlorar, jag vill att Stocksund förlorar. Det är väl liksom ingen konstigt. Nej. Eller hur? Två hatlag som den gammalt. Bra hörni, innan vi går in på vilka människor och bakelser som fyller år, så tänkte jag att vi slänger ut lite av några de, utav de gäster som ska gästa oss här idag. Vi har en ruskig lineup. Ja. Alla via länk. Och jag slänger ut namnet, så får ni säga vad det första ni tänker på när ni hör namnet. Och vi börjar 7:15, Max Bell. Läkare. Ja. Sveriges mysigaste läkare. Ja, och AIK-are. Och AIK-are. Ja. Mm. Vad tänker du då, Babbe? Kan du inte berätta hur du träffade hans son? Det kanske... Tänkte du inte på det? Jo, men det var inte det jag tänkte på. Nej, vad tänkte du på? På honom i... Nej, men läkare skulle jag också säga. och en kanske Sveriges härligaste läkare. Ja. Sa du det? Jag som mysigaste, men mysigaste. Härligaste, det går väl in under det också. Vi ska prata med honom lite om det här som är tråkiga med Anders Christiansen. 7:30. Chippen. Christian Chippen Wilhelmsson. Ja, det tänker på Oksana. Vi ska ju tänka, egentligen ska man ju tänka på något annat. Det roliga var att håret, han fettan, tänkte inte på fettan. Det. Vi ska ju prata On This Day. Det är ju 16 år sedan vår kära superdansk klev in på parken och avbröt matchen. Han är en hjälte här och det är därför han bor i Sverige också. Bor i Göteborg eller? Tror du? Det roligaste med, och jag har ju sagt det nästan 1000 gånger, men det är ju när han på något sätt skulle förklara hur kommer det sig att du sprang in. Och det var så här, men jag hade druckit så mycket, jag skulle inte ha tagit den sista ölen. Och då var det att han skulle inte ha tagit den 21 ölen. Nej. Det är helt enormt. Hur fan kan man ens stå upp efter 21 öl? Nej, det är många enheter. Ja. Är det någon som skulle greja det så kanske det är du då, Fabbe. Det är 29 år var han när han klev in. Och avbröt matchen och tog Sverige till EM 2008 i Österrike var vi väl då, va? Ja. Schweiz. Ja, idag är han 45. Tyvärr ringer vi inte upp honom. Men Chippen ska vi prata med, för han var med och spelade den här matchen. Även om han inte riktigt har koll på det själv. Har du sett konversationen? Ja, jag har sett konversationen med honom. Den är rolig, vi får ta det med honom då, 7:30. Sen 7:45, vår kära Mikael Stare. Prata upp lite, prata ner derbyt som spelades igår.
Och det första jag tänker på är ju den här historien med golf. Ja, det är klart. Golfbollen på väg hem från Mjällby, va? Ja. Han får den i skallen. Nej, och överlever. Han klarar sig, men det var nära ceremoni. Det är så sjukt hur det är. Ja, det är ett fantastiskt, det är en fantastisk artikel. Och sen då när han gästade dig och mig, David, i vår podd 352, så återberättar han ju det på ett fantastiskt roligt sätt då. Får se om vi pratar om det. Vad tänker du på med Micke Stare? Du är ju bra på att imitera honom också. Golfbollen. Ja, golfbollen. Är det också eller? Du tänker bara på det fjäll säger. Det är inte så konstigt. När fjäll säger det så börjar du tänka på det. Ja. Du ska ju säga det du tänker på innan fjäll säger det. Ja, men det var ju roligt, roligare. Han inleder ju så bra. Så ja. Ska jag säga då? Svara AIK. Är det AIK du tänker på? Ja, men det är det väl. Ja. Mm. Kanske att vissa tänker IFK Göteborg också. Här då. 8-0-0. Olivia Skog. Då frågar jag Fabbe första. Olivia Skog. Ja, men då tänker jag på Djurgården. Mm. Även om det inte är kvar där längre. Nej. Nej. Hon, hon hade behövt. Jaha. Kan man säga. Går kämpigt här nere. Alltid inleder säsongen med seger. Ja. Sen går det skräp. Varom. Men de brukar alltid fixa det också. Ja, eller det löser allt slutet. Två grejer. Det ena är ju såklart landslaget och så. Men det sjuka är att det jag har först på minne, det är ju straffmissen mot Bayern. Just det. Ska du trycka upp det ansiktet på henne? Nej, det vågar inte göra. Nej, det vågar nog inte göra. Då ryter hon till. Ja. Ja, väldigt duktig fotbollsspelare. Och sen då, 8.50. En gammal favorit, allsvensk favorit. Jeffrey Aubin. Ja, det är coolt. Klubb? Örgryte. Ja, faktiskt. Mm. Det bästa från allsvenskan 2003. Då kommer jag ihåg att då var det mycket om honom. Han gjorde comeback. Skön spelstil. Gjorde Kroy Finten uppvärmning. Ja, gjorde han det? Ja, det är inslag. Okej. Okay. Och så felstavade namnet ju klassiskt. Just det. I Bayern. Ja, precis. Såklart. Att det var Bayern som stavade fel på det. Minns du det, David? Ja, jag minns det. Men det var inte det första jag tänkte på. Nej, vad tänkte du på då? Nej, liksom att bra spelare. Mm. Så. En artist. Artist. Nah, det vet du fan. Väldigt sympatisk. Precis. Jag menar alltså att han hade ju en annan liksom... Han spelade på ett annorlunda sätt. Eller rätt sagt, han var ju mer en bohemisk människa. Han gjorde lite som han ville. Det var inte så att... Ja, han kom ju fram under också en period när alla skulle vara så disputerat 4-4-2. Mm. Det kändes som att han inte riktigt passade in i den. Just det. Men gillade formen. Honom också för att han spelade ju på rätt kant med rätt fot. Det var ingen inventerad dit där, utan han hade ju sin vänsterfot. Mm. Och så skickade han inlägg. Man älskade det. Man saknade det så mycket. Ja, man saknade verkligen det. Sen skulle då Robben Ribéry ändra på det där lite. Eller hur? Med bryta sig in och lossa i bort det. Och sen blev alla väldigt bra på det. Mm. Och sen så att ingen tränare vågar hålla fast vid någonting annat. Nej, exakt. Nu ska alla hålla på med det. Nu ska alla testa också Peps nya med att skicka upp ytterback eller mittback som central mittfältare, inventera dem och sådär. Fast det vet ju vad det började innan det. FC Samp. Ja, exakt. Ja, det är ju först dit. Ja, exakt. Pep såg det. Tidigt. Ja, ni hör ju själva vilken morgon vi ska ha tillsammans. Men nu till det viktiga då. Vi har några födelsedagsbarn. Fredrik Stenman. Ja. IFK Lidingö numera. Sportchef. Jobbar hårt där ute. Och gör det bra tillsammans med Marcus Karlsson. Väldigt mycket Djurgården över det hela. Men det går framåt tiden. Ja, inte på avlagssidan. Tänker du på den då? Eller när du åkte vi ut förra året? Eller de ja, det gjorde de ju. Men ja, det kan vara bra. Vad sa du? Åkte ut tvåan förra året? Ut tvåan, tyvärr. All right. Yes. Verkar man ha förbannat sig? Damerna går bra också. Så att de väldigt många duktiga unga spelare på gång. Så har vi Jakob Videll Zetterström och Filip Sidklev då. Så det är lite målvaktsö där ute. Och Marshage, Vilgot. Precis. Marshage. Yes. Bland annat. Stenman, dubbelfacken tänker man ju på. Och jag tror att han fyller 40 faktiskt. Ja, det är han. Jag tror han är 83, va? Ja, 81 tror jag. Sen har vi ju, ja det står till och med att han fyller 40. Men det hade jag inte sett. Darin fyller 36 också. Vad gör det med dig, David? Darin. Mm, ytterbacken. Nej, artisten, sångaren. Jaha. Nej, noll. Du har nått får du vakna. Ja. Nej men noll. Så det står ju här när fyller 40. Du fortsätter att gräva. Skjuta av när han var typ 31. Ja. Darin. Nej. Han fortsätter. Han trummar ju på med nya hits. Ja, nej men okej, jag har ingen absolut noll relation till honom förutom att han var med i Så mycket bättre en säsong. Och då fick jag upp ögonen lite grann för att det var en bättre, att han var en bättre artist än vad man kanske trodde.
Att är en större begåvning än vad man trodde. Sen efter det så har han fejdat, eller jag har zoomat bort från honom helt och hållet. Ja. Men han var med där och då blev jag lite impad över hans pipa. Mm. Så att, men jag har men jag skulle nog säga, på den tiden kollade man ju Idol när han slog igen. Jag gjorde det i alla fall, det har man inte gjort på i väldigt många år. Men då var ju det ett häftigt program. Han var ju med kanske den första eller andra sången. Och då förstod man att det här är en, verkligen en stor talang. Men du tog del av Röj Så Mycket Bättre. Nej, jag hade ingen aning om han från Idol heller. Så att jag, och det är inte så att jag sitter på några höga hästar. Men jag kollar verkligen inte på såna, eller de programmen. Nej. Så att jag har noll koll. Så dök han upp, det var klart att jag hade hört om honom så. Men då, okej, han är ju bra artist, men det är ju inte så att han, det är inte så att när jag sätter på musik hemma så det blir Darin. Men snart kanske barnen gör det. Vi ja, det vet man aldrig med dem. De går ju sina egna vägar. Ja, småstökiga. Hörrni, vi har ju en bakelsedag också. Internationella donutsdagen. Är det sant? Mm. Skojar du med mig? Nej. All right, för jag har ju sagt att inte den finns. Nej. Hur kommer man in på det? Den där finns inte, när pratar ni om det? Du pratar precis som barn. Ja, just det. Precis. Okay. Ja. Nej, men då, för jag sa att den finns inte för en av dem som är besatt av donuts. Lyssna på den här då. Internationella artrosdagen. Ja, den är stökig. Ja, hur mår ledarna? Mina mår bra, men jag vet inte hur det är med Svabbe. Det gnisslar lite grann när han sätter sig ner. Tror du mår bra? Ja. Vi får se nästa fredag. Ja, verkligen. Ja. Och du, det var ju lite tankar, det har ju ryktats i veckan om att du kanske skulle dyka upp då på Stockhagen imorgon och göra en comeback på mittfältet. Serieledarna på besök, Fabbe kliver upp. Men det verkar vara problem med pappersarbetet, va? Va? Ja, du, jag australienska fotbollsförbundet. Nej! Brister det där? Det vill bara springa ut med en annan tröja. Ja, ja. Va? Nej, det kan vara så noga. Nej, jo. Det är viktiga delar. Okej, okay, så de vägrar släppa dig där nere? Benhårda. Där. Nej, du verkar hoppas att lösa det. Men sen får man se om jag spelar ändå. Det är osäkert. Men, om du spelar ändå? Alltså om, alltså du spelar... Om jag är tillgänglig, om jag spelar. Det är väl, som jag förstått, det lite studentskivor och annat, va? Nej, inte imorgon, men det är lite skador och sådär. Och det är sent på vårsäsongen nu. Det är bara 3 matcher kvar och ja... Så vi får se lite. Om man kanske ingår i truppen. Jag tryckte på klyschknappen där. Det rabblar ur sig, skit. Men det är klart du ska spela. Så börjar gräsmattan bli långhåriga där ute. Ja, så du måste klippa dem också. Nej, det är för mycket ursäkter. Jag tycker att du bör starta den här matchen. Då är det nästan så att jag letar mig ut och kollar faktiskt. Vilken tid är det? 2. Kanske jag, om du ger OK på, ger klartecken på spel. För jag pallar inte se det från linjen. Det är ointressant. Jag vill se dig kliva in och dominera. Ja. Inte stå där. Tror du, nej, det är ointressant. Kommer du uppleva samma problem, tror du, som de stjärnorna som återvänder till allsvenskan? Att det blir, de tycker att det är svårt att spela med att de inte fattar att de är på för låg nivå. Mm. För att det kommer vara svårt att spela i division 6. Alltså, det gäller ju alltså anpassa sig väl. Gå in med ett ingångsvärde att det inte är samma nivå. Nej, men du förväntar dig till exempel att det ska komma en löpning någonstans och så gör det inte det. Eller att du ska få tillbaka bollen och så får du inte det. Du hade fått en löpning från Fjäll i alla fall om du hade spelat honom, men du hade inte förstått någonting. Nej. Fjäll, kommer du ifrån? Varför springer han förbi? Där kan jag inte släppa. Springer förbi bollen bara. Nej, den där ska inte jag ha. Men du... anledningen till varför du inte är med i Adidas Stockholm Marathon då, det är väl kanske för att det är match. För det var ju som så att det var ju snack om att du även skulle vara med där. Ja, men... Det går ju av stapeln imorgon. Ja. De hörde ju av sig och skickade en inbjudan. De skickade ett par skor och en länk till Fabbe. Vi vill ha med dig i Stockholm Marathon. Vi tror på dig. Ja, de skickar till dig som du vidarebefordrar. Nej, men då, till dig och mig var det ju. Ja. Var det... Men har du försökt att träna för det? Nej, ja, men jag har för mycket skador. Jag är ett sorgbarn. Barn. Jag är... vardagens Gabriel Öskan. Alltså jag kan gå på gatan och gå sönder, känns som. Jo, men det är för att du springer ifrån. Alltså har du sett hur snabbt han går? Jag går också väldigt snabbt. Jo, men nej, men det där är ju... Men det är jag hatar när det går för långsamt. Det måste gå undan. Här! Titta, jag där är så. I och med att det är internationella artrosdagen. Alltså, men det där vi skulle ringa upp honom, men vi kan väl ta det med honom. Sveriges mysigaste läkare. Det är ju som så att... Sveriges enda överläkare. Ja. Jag märker ju hur folk skriver i våra kommentarer mer av Max Bell. Mm. Och då passar vi på att ta tillfället i akt på internationella artrosdagen. Hade du koll på det, Max Bell? Nej, det hade jag inte koll på. Måste jag erkänna. Nej. Jag visste inte att det fanns en sån faktiskt. Nej. Alls.
Då vet du det nu. För jag bara fråga, vad gör man för om de som tittar nu som börjar få artros? Vad är hemligheten med att jobba sig igenom det? Ja, jag tror bara, tänk så här, belasta sig smärta och sen lite till. Det tror jag är min tips, jag vet inte. Men kan det gå tillbaka eller är det så när man har det så har man det eller så kan man bli av med, kan man bli av med det? Jag tror jag har artros, men jag kan för lite om artros faktiskt. Jag är väldigt okunnig kring artros, känner jag. Ja. Då ska vi se om du kan... Har inte tänkt på det så mycket? Nej, det behöver du inte har göra. Har du artros? Jag? Ja. Nej. Nej, absolut inte. Jag är smidig som en lokatt liksom, som är doppad i honung. Okej. Okay. Du, var befinner du dig? Det ser väldigt härligt ut i bakgrunden. Det lilla vi ser. Ja, det lilla ni ser är ett apelsinträd som är i min bakgrund. Jag är på Anna Capri, som är en del av Capri. Fint. Inte jag ska bedriva forskning i... Nej, det är trevligt. Jag ska forska och skriva här i nästan 3 veckor. Oj, oj, oj. Vad häftigt. Vilken miljö. Läkare man skulle blivit. Ja, verkligen. Ja. Ja, det var inte nära. Nej. Varken dig eller mig, borde jag säga. Nej. Framförallt inte Fabbe. Nej, Fabbe var inte. Han var längst ifrån. Men det är som så, Max, att vi efter den tråkiga nyheten då, kring Anders Christiansen känner att vi behöver prata lite med dig om det och den typen av händelser. Ett annat exempel som lever ju färskt i minne och som man fick lite så här tillbakablick till, det var hjärtstoppet som Christian Eriksson råkade ut för under EM sommaren 2021. Hur kommer det sig att elitidrottare kan råka ut för det här med hjärtflimmer eller hjärtstopp från ingenstans? Är det bara otur eller någonting man kan upptäcka tidigare i förebyggande studier? Ja, först svaret, och det kanske viktigaste svaret är att det kan ju upptäckas tidigt. Och därför har man ju sedan ganska många år tillbaka rekommendationer som gäller hjärtscreening för unga idrottare. Mm. Det görs för att man vet att de senaste siffrorna från så här svenska hjärtstoppsregistret, eller de kanske inte är superfärska, men de är från 2018-19, där vet man att det är liksom ett 100-tal barn, då menar jag från 0-17 år, som får ett hjärtstopp i Sverige. Och från liksom 18 till 35, så här unga vuxna, då är det också ungefär 200 per år av alla människor liksom i Sverige. Så det är en jätteovanlig händelse, men det sker. Och det sker lite oftare hos idrottare, och man tror att det har att göra med liksom de maxprestationer fysiskt som de utsätter sig för. Att man liksom, om man har minsta lilla ärftlighet för hjärtsjukdom, så kan det liksom triggas av en maxansträngning. För det har man också sett i studier, både från Sverige och förutom nu och från Danmark, att ja, men det är vanligare vid liksom någon slags max fysiologisk ansträngning. Så att vad vi pratar om egentligen är liksom jätteovanliga, ofta medfödda hjärtfel som kan läsa maxansträngning. Mm. Och sen tror jag att det också finns så här selektionsbias i att vi uppmärksammar det när det sker hos unga idrottare, för att det är liksom på något sätt själva sinnebilden av vad som är att vara frisk, ung och stark liksom, att idrotta. Så eller det gäller, tänker jag, Christian Eriksson-fallet och Nu med Christiansen. Så det är inget slarv här på någon årlig kontroll, för det antar jag att de allsvenska klubbarna har. Vi minns ju Nils-Erik Johansson i AIK då, som fick avsluta karriären innan sin sista säsong då, 2018. Det är inget slarv från någon läkare här att man har missat någonting, utan det kan dyka upp från ingenstans, eller? Det har jag svårt att se. Jag tror att det faktiskt är så att det kan nog finnas slarv från det kan ju vara så att idrottare när de undersöks inte har tydliga förändringar på EKG och kanske heller inte tydliga förändringar om man även gör ultraljud, men att de faktiskt har haft symptom. Att de har haft någon svimningstendens tidigare eller något liksom tryck över bröstet. Det finns i alla fall sådana rapporter. Och så mörkar man det för att man idrottar och man vill inte liksom kännas vid att man har problem. Nej. Precis som en del liksom mörkar att man har lite trångt tillbaka sina lår, men man kör på ändå och så drar man muskler. Alltså så att jag vet inte, det är svårt att, man kan liksom inte, det verkar ju helt bisarrt att sitta och fördöma någon. Jag tror att Malmö är jättebra läkare och jag tror inte Christiansen har mörkat någonting, men det finns i alla fall sådana rapporter att liksom självrapporteringen har ibland brustit hos idrottarna själva, och det kan man någonstans förstå som människa liksom, att man inte vill, man kanske inte heller associerar en svimningskänsla eller yrsel med något kardiellt. Det behöver man inte
uppfatta. Och det är inte alltid allting syns på EKG. Inte HRV-värdet en indikator på hur man mår också om det är väldigt lågt? Jag tror att det finns rätt mycket man skulle kunna göra ännu bättre, men på något sätt blir det så här igen dåligt format för Fotbollsmorgon, liksom att så här, om vi skulle screena alla människor för liksom alla män från 40 för prostatacancer, så skulle det snarare skapa mer oro och mer onödiga ingrepp, och det skulle liksom inte rädda några liv. Och det är klart att om vi gjorde ännu noggrannare hjärtscreening på alla barn som idrottar, så är det också möjligt att det finns en trade-off liksom när alla är nervösa. Det är trots allt väldigt ovanliga händelser. Så att det är ett adekvata frågeställning, men jättesvårt. Screening är svårt liksom, för att det orsakar en massa oro och ångest och kanske ibland onödiga ingrepp. Hjärtscreening känns ju mer hos idrottare snällare. Så här, minsta lilla grej man upptäcker där, då kan man gå vidare och göra djupare bedömningar. Liksom, ta mer prover och så. Christiansen har ju fått nu en så kallad ICD inopererad. Det är väl vad jag antar är en pacemaker då, på lite lättare svenska. vad är det egentligen? Nej, det är inte riktigt det. Det är, alltså en ICD är en inopererad defibrillator. Okay. Om du tänker när du ser en töntig amerikansk läkarserie, så gör de så här, clear, och så gör man en elstöt i hjärtat så att hjärtat kommer igång. Och det är ju liksom därför vi har hjärtstarter ute i samhället. Det vill säga att vi kan vid vissa akuta tillstånd, framförallt vid ventrikelflimmer, ventrikeltachykardier och andra arytmier, då kan man ju starta hjärtat med en slags nollställning. En kontroll alt-delete om du vill tänka så. Som man gör genom att skicka ett antal joule genom hjärtat. Nu har Christiansen en sån inopererad. Så han har liksom dels som en pacemaker som läser av hans hjärtrytm. Och om han får en sån här läskig eller farlig arytmi, då får han direkt en sån elstöt. Liksom, det är färdigt fixat in i hjärtat och ger maskinen det direkt. Så att han inte hinner få ett farligt, långvarigt arytmitillstånd som leder till att hjärtat stannar. Så det är en inopererad defibrillator kan man säga. Och det är väl samma då som Christian Eriksen och även holländska spelaren Daily Blind spelar med? Ja, det stämmer. Det stämmer. Ja. Jag såg det där att er producent frågade liksom, men varför får man inte, för Christian Eriksson fick ju flytta från Italien. Ja, men exakt, där får man inte spela med det. Och jag som är i Italien kan säga att det är ett misstag att flytta härifrån. Det verkar ju helt dumt. Ja, va? Verkligen. Men han var tvungen och, eller hur, Christian? Tänk lite för fan. Ja, skit nej, men på han, fotbollen. Nej, men jag kan inte riktigt precis, det skulle han kunna göra. Folk kanske var kvar i Italien. Det italienska fotbollsskolan har väl något sånt där. Man ska ha intyg på sin hälsa och det följer väl på det helt enkelt. Ja. Men det där är ju märkligt, för det är ju olika regelverk där. För vad hette han i Sovjet nu, gamla Norrköping-anfallaren? Kamara. Så drog han till USA eller då? Mm. Att det skiljer sig mycket i regler mellan olika ligor och länder. Ja, och där, men han fick också typ någon slags second opinion. Någon som var liksom inte riktigt övertygad om att hans just karriella lilla förändring var så farlig. Så det var det också tror jag. Men det är uppenbart så att Daily Blind har kunnat spela på hög nivå. Än man inte gjorde kanske succé i Bayern München. Så kunde han liksom spela i Holland och Tyskland utan problem. Och Christian Eriksson kan spela i Premier League. Och göra det hyggligt. Men Italien kan inte spela. Så att det där är väl, det är bara helt enkelt olika nationella regelverk. Ja. Lite arbetsvärk, jag tycker. Men vad ger du för råd då i din roll till AC? Det finns hopp om comeback här liksom, att spela med den typen av inopererad ICD runt hjärtat. Ja, det gör det. Nej, men det gör det ju. Det är helt uppenbart att det finns andra exempel på elitidrottare som har en sån. Så att det generella rådet tänker jag att så här, om man är idrottande ungdom eller förälder med idrottande ungdom, så kan man ändå kolla att det finns, att det görs, att en klubb där man spelar i, eller där ens barn spelar, att de har enklare undersökningar, och det finns de flesta stora klubbar. Och samtidigt vill jag säga att man ska inte vara så orolig. Det här är jätteovanliga händelser som blir såklart uppmärksammade för att det är en duktig mittfältare allsvenska som drabbas liksom. Mm. Ja, det är bra att du sa det där sista. Man går ju direkt, så fort man läser något sånt här så börjar man känna pumpen. Börjar man känna. Minsta grej. Ja, tycker lite.
Trycker lite kanske. Push. Så här då, innan vi släpper det så har vi en ytterligare fundering. Vi ska precis ta oss an segmentet On This Day. För det är nämligen som så att det är 16 år sedan skandalmatchen mellan Danmark och Sverige på Parken i Köpenhamn. Och mannen då som äntrade planen, som vi tyvärr inte ska ringa upp då, han attackerade i domaren och var ju rejält förfriskad. Vilken promillehalt ska man komma upp i för att ta sig in på en plan och få en match avbruten utan att man har något minne dagen efter? Vad skulle du säga är den perfekta promillehalten för det? Om man till exempel ruttnar på resultatet AIK Kalmar på söndag, så kanske David Fjell får för sig saker. Hur många bira måste jag dricka? Alltså precis, så det, okay, det är två frågor. Det ena är så här, de flesta själv inhiberar en promille. Då slutar de flesta dricka liksom, eller så här, dra ner på drickandet. Man måste igenom den spärren helt klart. Okay. Man måste liksom dricka med högt tempo skulle jag säga. Så det tror jag är liksom nyckeln. Högt tempo genom den där promillespärren liksom, så att man bara kommer ut på den blurriga andra sidan och kör. Så jag tror för dig David, du är ändå lite så här tunn. Ja, tack. Så att, och spenslig. Jag är från Afrika. En fågel. Ja. Men jag tror att kanske... En liten kolibri kanske. Dansken körde ändå 8-10 bärs. Nej, 20. Det var den 21 ölen som var problemet. Så typiskt. Alltid den 21 ölen. Den onödigt första ölen. Ja, den är så dum. Men han var ju en dansk med liksom mycket kagge och resiliens. Jag tror att du på 10-12 kan du pitcha om när Kalmar gör 2-0 liksom i 85:e. Och då ska ni inte minnas att han kan sitta här dagen efter fotbollsmorgon och inte förstå någonting. Vem är det där? Som påminner om mig. Ja. Lika smal som jag är. Konstigt. Bra löpsteg. Men det är bra. Då vet vi det. Och kanske något jag kan ta till mig också då. Kommer två farandes från västra läktaren på söndag när Kalmar spelar in 2-0. Ja, men vad trevligt då, Max. Du ska få återgå till forskandet där. Denna härliga dag nere i Italien. Du fick lite kritik på sociala medier senast för att du inte önskade din brors musik. Ja, sist du var med oss. Det var faktiskt ett sjukt påhopp från min polare Jimmy, producenten för det olika AIK-poddar. Ja. Jag älskar Luddes musik. Han är otroligt begåvad, min bror / kollega / låtskrivarkompis. Jäklar vad duktig han är. Men nu tog jag en grej på uppstuds och jag står fast vid att Maps av JJS är liksom ändå en av de slutgiltiga bangersarna som kan gärna spelas när de sänker ner mig i graven faktiskt. Så att den står jag för. Så att, har du något till? Den där hatstormen låtval? Fick jag bara härja ut. Liksom. Ja, men då kan du fortsätta att provocera då. Har du något ytterligare låtval och dissa brorsan? Nej, jag vill inte dissa brorsan. Jag älskar Ludde. Han är otrolig. Men jag skulle säga, vill du ha en svensk låt eller vill du ha en utländsk låt? Du får välja. Nej, men alltså jag vet inte. Jag bara känner att det är lite för lite så här fransk filter. Det ska man inte ändå dra på någon av Daft Punks kanske Get Lucky eller något sånt. Det tror jag. Det känns perfekt. Get Lucky Daft Punk alltså. Snyggt. Då adderar vi den till listan. Spela högt. Det ska vi göra. Det ska fan göra när jag kommer hem. Fullt lås. Tack då Max för att du var med denna morgon. Trevlig helg och så ses vi på Friends. Mycket trevligt. Ta en apelsin där bakom dig. Härligt. Hej. Jag ska plocka lite. Hej. Jävla trevlig kille. Ja, det får man säga. Va? Det är så mysigt. Man skulle kunna sitta hela morgonen. Men vi har ju några fler gäster också att ta oss an. Han gör det väldigt enkelt också. Han förklarar väldigt skickligt. Ja, men det hjärt... någonting på A där tyckte jag var lite konstigt ord. Så att det bara gick in här ut där. Ja. Men det är ju... sjukt läskig grej. Och när man läste det här, och jag hade hört lite grann att ryktesvägar att det var någonting som var stök med det hela, så blir man ju alltså, du säger så här, man blir lite nojig så där, men man blir ju också lite knäckt över, man vill ju se de bästa spelarna på något sätt. Absolut. Och han är ju en... Det är allsvenskans största stjärna. Ja, och en sån jävla karaktär på något sätt. Men, och det sjuka är att, tänk dig så här mäktiga Malmö, vad händer matchen efteråt när AC inte är med? Det är inte samma lag. Alltså, det är att han är ju sån jäkla pådrivare för MFF. Och
Så han, allt det där med som alla har gnällt på att han är lite ful, han är lite elak och sådär. Men det är det som behövs för att bli bäst. Alltså han har ju på något sätt visat en annan nivå. Så att det är så mycket som är tragiskt sådär. Och så blir man, hade man vågat fortsätta spela fotboll? Jag kan förstå liksom Eriksen med att okej, jag kan skriva på till kontrakt i Manchester United och det finns hur mycket läkare som helst och sjukvård och sådär. Men just ja, men bortamatch i inget illa om Patrik Werners Degerfors liksom, men bortamatch där uppe och någonting händer kontra bortamatch i liksom världens största liga. Alltså den medicinska hjälpen som finns att tillgå där. Det finns poäng i det. Så det är ju, och lite också i slutet av en karriär. Alltså, när Nils-Erik Johansson fick beskedet så var han väl 38. Men då är det lite lättare. Även om man är inställd på säsong så är det jobbigt att man inte får själv fatta beslutet. Men för AC då, som väl är född 90 va? Ja. Någonstans 90, där. Ja. 91-90. Så det finns ju såklart några fina år att mjölka ur. Men man känner väl ändå att det är lite obehagligt. Nej, jag tror inte jag hade vågat chansa i Sverige. Nej. Liksom så att det är för amatörmässigt liksom på något sätt. Inte amatör, men det är Max Bell varje match. Ja, nej, exakt, det går ju inte. Nej. Det har de inte råd med. Nej, men så att min farhåga är att det är sista vi har sett av honom, tyvärr. Men det är intressant i Sverige kanske. Ja. Det är intressant att han säger att elitidrotter löper större risk. Ja, så. Och rätt mycket runt ALS känns som att de är fler som får liksom. Yes, hörni, vi ska koppla in våra hörlurar. För det är ju som sagt på den här dagen för exakt 16 år sedan då, som det spelades en väldigt minnesvärd match mellan Danmark och Sverige. Men vi minns det ju inte såklart på grund av matchen i sig då, utan på grund av att en viss full dansk man då klev in i slutskedet av matchen. Och för att ge lite bakgrundsfakta då, den 2 juni då, så spelade Danmark-Sverige EM-kval på Parken i Köpenhamn. Sverige tog snabbt ledningen med både 1-2 och 3-0 genom, vet du, vilka? Elmander gjorde två va? Ja, Elmander och Petter Hansson. Men i den 34:e minuten så vill ju danskan annat. Daniel Agger smäller in 1-3. Jon Dahl Tomasson smäller in 3-2 i den 62:a. Och med en kvart kvar av matchen då så kommer kvitteringen då genom Leon Andreasen. Men så, i den 89:e minuten. Så kliver han in. Så är det Christian Poulsen som får ett hjärnsläpp och boxar. Så det är inte bara ett hjärnsläpp i den här matchen utan det är ju två. Christian Poulsen boxar ju Marcus Rosenberg i magen. Och domaren är inte sen med det röda kortet. Och det är då topplaget går då. Och straff. Går, och straff. Ja, såklart. Och den här dansken tar sig in på plan. Så den här matchen kommer vi såklart aldrig att glömma. Men en som däremot inte kommer ihåg att han spelar den här stökiga matchen. Det är ju Christian Chippen Willemsson. Tidigare i veckan så hörde vi av oss då till hans fru Oksana som har gästat oss. Och det här blir intressant för vi tar och kollar på konversationen då tillsammans med Oksana. Där hon tycker att det är lite onödigt att Christian är med då, eftersom han var inte med och spelade då tyvärr, skriver Oksana här. Men vi har ju bildbevis här på att Chippen var med i matchen. Så att vi gör väl som så att vi säger god morgon och ställer frågan rakt ut. Chippen, var du med? God morgon, grabbar. Ja, tydligen var jag det. Ja. Tydligen spelade jag. Hur kan du glömma den här liksom matchen som vi pratar om? Som alla pratar om i 100 år framöver. Ja, det är väl lite så. Ja, jag vet faktiskt inte. Men sen så, när hon började skicka in en bild där, då började liksom lite bilder poppa upp. Och då fick jag lite minne. Och det kom faktiskt, då började falla på plats. Då kom jag ihåg Rosenbergs situation. Men resten av matchen var svårt att liksom... det är helt sanslöst. Det är helt enormt. Alla kommer ihåg typ vad man gjorde eller hur man reagerade. Frustrationen över tappad 3-0-ledningen till 3-3. Och liksom hur nervös det var. Utom en som var på plan. Ja. Ja, det är otroligt. Ja, men jag kommer ihåg lite mer än så nu eftersom jag har fått lite bilder från frugan. Hon har hjälpt mig. För det är ändå att Sverige leder vid 3-0 efter en halvtimme också mot Danmark i Köpenhamn. Det är ganska sensationellt bara det. Ja, det var ju så. Det var en bra match enligt artiklarna på internet. Ja. Och jag hade faktiskt, jag var lite delaktig i ett av målen, visade sig också. Ja. Så att det var en, ja. Är det så generellt, Chippen, är det så generellt att du inte minns så mycket av karriären, att du har lagt det lite bakom dig? Nej, det är det väl egentligen inte. Men just, alltså vissa saker blev så att det bara...
försvinner. Men och sen så, det är ju ganska länge sedan också om man säger så. Ja. Jag har gjort en hel del andra saker sedan dess. Så att, ja. Men det blev väl så. Men jag har ju, jag brukar komma ihåg liksom stunder, upplevelser och situationer och lite så. Men just den var lite, jag var inte glapp där. Nej, jag förstår. Men det, om du tar oss tillbaka då, under karriären, vad är du minns mest och bäst av? Nej, men det är ju alltså stunder som, ja, EM och VM, kvalen. Mm. Alltså, vi hade ju en annan match mot Danmark i ett EM-kval som var ganska spektakulärt, liksom 2-2 matchen. Mm. Det var till och med det var i turneringen menar du då, eller? Ja, exakt, det är turneringen. Ja, ja, ja. Och då var du på banan också? Ja, exakt, det var på banan och då och det kommer jag ihåg som sagt. Så att, När var du som bäst, tycker du själv? Jag hade en bra period när jag faktiskt var i Saudi, skulle jag säga. Mm. Alltså självförtroende, spelet och allt. Och det var egentligen bra timing på mästerskapet i Ukraina också då. Lite unfortunate så väl Erik Hamrén det lite annorlunda. Då fick kanske, jag var ju kanske mitt livsform. Ja. Men fick lite så här halvt om halv speltid. Ja. Om det var någon gång jag skulle spela så var det väl faktiskt då, tänkte jag. Men så kan det vara ibland. Mm. Du har ju spelat i en rad olika klubbar. Vilken klubb trivdes du bäst i? Jag trivs väldigt bra i alla klubbar i stort sett, utom egentligen Frankrike, Nantes. Där var det liksom som det var. Även om jag inte spelade så mycket Bolton så var det, trivdes jag trots allt. Inte med coachen, men jag trivdes liksom med laget och i Premier League och så. Men alla andra har ju liksom haft sin del av karriären. Liksom. Anderlecht var ung och precis prova på liksom proffslivet, började i landslaget och det var Champions League och det ena med det andra, så att alla faser har haft sin liksom charm. Mm. Jag tyckte det var häftigt när du gick till Roma, att det blev en, alltså det är klart att chippen ska vara i Rom. Det måste ha varit en cool upplevelse. Ja, det var en fantastisk upplevelse och det var ju lite så, det var lite speciellt som sagt. Jag kommer ihåg, jag satt bredvid Panucci i omklädningsrummet och du vet, jag hade bara varit, jag tror det var tredje matchen eller sånt. Och så var spelade vi hemma så började de efter en 20 minuter började de sjunga mitt namn på läktaren. Jag tänkte, vad fan är frågan om? Liksom, jag har inte varit här så länge. Han har varit där typ i, jag var 15 år. Men han sa typ efter matchen, sa han, vad fan är detta Christian? Alltså, jag har spelat här i all evighet. De har inte sjungit mitt namn den enda gången. Det har varit i tre matcher. Så. Ja, det är mäktigt. Så det var lite kul. Men ja. Det var en häftig upplevelse hela den tiden där, och vi spelade bra fotboll, många duktiga fotbollsspelare i laget och så att det var skitkul. Totti måste ju varit rätt vass vid den perioden. Han, ja, väl alltid vass. Han är ju alltid, men han var i bra form och han har, vet, det är speciellt att spela med någon sån eller få allting kring han liksom. Vi har ju Zlatan i Sverige, men så Totti i Roma är liksom ändå något lite annorlunda. Är det ännu större skulle du säga? Alltså, Zlatan har ju alltid fått enorm uppmärksamhet i det svenska landslaget. Men om du jämför med, är Totti ännu större för Roma än vad Zlatan var för landslaget? Ja, det måste jag säga. Ja, det var. Det måste jag säga. Även om Zlatan är liksom vad han är och stor. Så, men Totti i Roma är liksom helt annorlunda. Det är liksom något som inte är untouchable. Vilka har du kontakt med från landslagstiden? Värmblom, Rosenberg, Albeck, Henke ibland. Mm. Så det är en del. Mm. Vad har Zlatan tagit vägen då? Ja, han vill upptaga med sig själv, så att jag vet inte, han vill tänka på det. Men du, mästerskapet 2008 då, som ni tog er till när ni skickade ut Danmark här då. Vad minns du från det i Schweiz och Österrike? En gång till, vad sa du? Mästerskapet i EM 2008 i Schweiz och Österrike. Vad minns du från det? När vi rök i sista matchen mot Ryssland. Ja, det var, vad fan minns jag där? Men att vi hade, det var jag kan hjälpa dig med en grej. Nothing happened.
Ja, ja, lite så. Ja, eller hur? Mellberg, Ljungberg var väl? Nej, nej, nej. Var det, det är 2002 i Sydkorea. Ja, det är inte så jävla lätt att komma ihåg. Nej, det är inte bara jag. Det är med. Var? Ja, ja. Du ska se, vi har ett frågesportprogram här med David Fjell. Han minns ingenting. Nej. Så det är inte bara du, Chippen, men det var ju någonting som var stökigt under det mästerskapet, om inte jag helt fel. Nej, det var det väl inte. Jag vet att vi började bra mot Grekland då. 2-0. Zlatan bombar in den. Petter Hansson gör inte ett fullt lika snyggt mål. Sen är det ju Spanien i andra matchen då, där vi släpper in ett väldigt sent 2-1 mål. Ja. Ja, men grejen var väl där att jag skadade mig mot Grekland. Jag var ju i bra form där. Jag sträckte mig väl i Greklands match, om jag inte minns fel. Så ja, stämmer säkert. Men jag tänker, EM 04 där, grämer det dig fortfarande att ni inte gick längre? Ja, vi hade en fantastisk trupp och fantastiskt lag. Spelade bra fotboll. Det är klart det gör, men det är små marginaler liksom. Det är ju det, alltså. Straffar liksom. Ja. Känns som du har rätt lätt att gå vidare också från nederlag. Ja, men det är så det är liksom. Ja. Hur ser relationen till fotboll ut idag? Bra så sätt, alltså det är fortfarande, jag har ju bra relation med, framförallt med jag jobbar ju med sport här nere. Mm. Kanske inte först och främst fotboll, men med annan sport. Så att, jag har bra relation med klubbarna, jag har spelat med andra klubbar här nere och även med council och idrottsvärlden här nere. Så att, relation till fotboll är väl bra, men det är inget så att det är inte heltid jobb med fotboll liksom. Nej. Och när vi pratade med Oksana så nämnde hon något om att barnen spelar också. Är det någon ny Wilhelmsson på G här inne i landslaget? Ja, de gör det bra faktiskt. De är duktiga, alla av dem. Både tjejen och de två pojkarna. Så att alla spelar fotboll och det är fullt upp. Och de gör bra ifrån sig. Men jag har sagt så länge de tycker det är kul. För det var så jag började och så jag liksom levde på det. Det var bara att enjoy it, have fun. Mm. Och njut liksom. Så att det är liksom den filosofin. Så de kör så hårt de ryker liksom. Och... Ja, vad kul. Vi får följa dem längre fram då kanske. Ja, men hur är din kontakt med svensk fotboll och Mjällby i synnerhet? Nej, jag följer med så i cupfinalen och så. Men alltså, någon relation direkt längre är det ju inte. Alltså, jag tänker att det finns ju andra som vill styra det där nere. Och då får de styra det och liksom ha sina åsikter. Så jag ligger lite lugnt där i. Kommer ni tillbaka till Sverige eller blir ni kvar nere i Saudi? Vi blir nog kvar här nere i denna regionen som det ser ut nu. Vi har inget annat planerat i alla fall. Vi trivs väldigt bra här. Ja. Vi kommer hem lite så på sommaren och hälsar på vänner och familj och så. Mm. Mm. Bra. Ja, men vad kul, Chippen. Trots då att du inte har färska minnen från just den här matchen och lite annat, så var det kul att prata med dig. Och det var väl kul för dig också att få minnas tillbaka lite. Ja, eller hur? Det var faktiskt det var en nice flashback liksom. Ja, härligt, härligt. Vi säger som så att vi önskar dig en fortsatt trevlig fredag och så hörs vi framåt. Detsamma. Tack grabbar. Tja, ha det bra. Hej, hej. Hej. Det var bra. Tja. Han, vad är ditt bästa Chippen-minne? Ja, men det är väl det. Ska jag vara helt ärlig så hade jag noll minne att han var med 12. Alltså EM 12. Jag tror han bara var med 04, 06, 08. Ja, men... Vilka, han har spelat många mästerskap. Ja. Men äldre än man tror alltid, kommer ihåg. Ja. Det är så här, så VM 06 var ni typ, vad är han, 79? Ja. Nu är ni 27, men då tyckte man att han var upcoming typ. Mm, precis. Han hade ju en lite så här, det var ju att vi gick ju från Turbo Svensson på kanten, VM 02. En dribbler. Ja, jag får in en liksom en fartfylld och irrationell spelare, och det hade man ju skrikit lite efter. Ljungberg var ju, kom in i samma veva, men var ju en annan typ av spelare. Han hade ju mycket fart, men Chippen hade ju riktigt, riktigt bra teknik. Han dribblade ju. Ja, ja, men exakt. Inte... Sådär som han ser ut där, på den där bilden, när han utmanar. Där är det faktiskt Jondal Tomasson som han har framför sig, tror jag. Ja, ja. Men... Korv med bröd för honom snart. Ja, ja, verkligen. Och så de där skosnörerna som han hade på strumporna. Var det något så? Var det så? Ja, han hade lite, det var ju vår Beckham. Ja. Eller hur? Ja, Ljungberg var i och för sig mer Beckham. Han fick ju ändå sitta på Calvin Klein-reklamen och sådär. Ja, liksom. Men han ville inte bli jämförd med någon, utan han var ju Fredrik Ljungberg.
Alltså, jag förstår det. Jo, men det var ju ändå en liten grej där i England slutet 90-tal, vem som var liksom den hetaste utav de två liksom. Mm. Och det är klart man sidade med Ljungberg i det läget. Absolut. Men och liksom de skulle upp med olika reklamskyltar på stora byggnader i London. Men det jag tyckte var coolt, eller det som var, Chippen hade ju också en rätt skön attityd på något sätt. Mm. Alltså han var ju men han var ju i Zlatan-gänget på något sätt, och den här men så kom in med och förändrade någonstans synen och attityden i runt landslaget. De bad inte om ursäkt för sig, just som du säger att här är inte bara jobba hårt, utan det är klart att jag kan ta mig förbi den här killen och få in bollen i straffområdet. Så att han, jag tycker han precis som du säger, erbjöd någonting annat när han kom. Ljungberg också såklart med det sätt som han spelade. Så det var ju en jäkligt bra generation som var framme, och vi hade ett jävligt bra landslag under den perioden. Mm. Sen är det klart att man man har velat, det blev så konstigt slut på något sätt där han bara fejdade iväg från allt liksom. Mm. Det var ju, och sen minns man ju såklart den här lilla flätan. Ja, just det. Den var inte kvar nu, vad jag kunde säga. Nej, den var inte kvar. Nej. Och jag tror det var ganska bra. Ja, han var ju både utlånad till Rom och Deportivo, va? Ja, just det. Han var väl i Nantes och därifrån så bara. Rom och sen Bolton. Och så Bolton. Var det Big Sam i Bolton som han hade då? Oklart, men han stod ju också igenom, inte i allsvenskan, utan det var ju norska ligan. Ja, precis. Han slog igenom. Stabäck, eller? Ja, något sånt. Ja, precis. Och sen vidare till den belgiska frysboxen, vad det brukar vara. Ja, men inte på den tiden. Nej, han lyckades ju där. Zetterberg tror jag var där nere när han var där också. Så. Just det. Det är någonting som var lite hans problem, av att han gjorde väldigt lite mål. Han gjorde lite poäng. Alltså väldigt lite mål. Ja. Mm. Också höger fot på högerkanten, eller hur? Där var det. Ja, jag vet. Han kanske flyttades över, men han var ju främst lite höger, vill jag minnas. Därför. Jo, men det var. Vi går vidare i programmet. Måste ha koll på det, tjejer. Det blir lite för mycket att du bara slänger ur det där. Ja, kanske. Men det måste man ju göra. Ja, det måste ju chansa. Det är ingen som orkar kolla. Nothing happened. Nej, exakt. Nu gör vi som så att jag tror att vi ringer ner till Göteborg. Jag vet inte riktigt var han befinner sig, men han brukar utgå därifrån. Nej, det är en handelsresande i fotbollens tjänst. Ja, han är överallt. Det är ju vår nya favoritexpert då, borta hos Discovery. God morgon på dig, Mikael Stare. God morgon, kamrater. Var är du? Jag är i goa Göteborg. Ja, härligt, härligt. Du, det spelades derby i staden igår. Hur tog du del av det? Gais mot ÖIS. Oj, det fick jag reda på nu. Ja, det var så. Är det så? Jag hade inte klockan efter den matchen. Inte. Nej, det var så pass. Det är inget, det är inga lag som du lägger ner särskilt mycket tid på. Det var en jävla succé i kuppen som jag hade här i våras. Då mötte vi båda lagen. Just det. Det har jag förträngt. Ja, jag fattar. Men skämt åsido, det är imponerande att utsikten är så bra. Just det. Bra diss. Ja, underbart. Hur bra är utsikten egentligen om du ska liksom försöka gradera deras är det liksom jordens överprestation, eller är det i grunden ett bra lag de har? Men liksom, kan väl säga så här, när vi mötte dem i kuppen här med IFK Göteborg, så de har en hel del bra spelare, så de har också en hel del spelare som har liksom varit i elitklubbar eller varit i utkanten av elitklubbar eller varit akademier och så. Så att, vi känner ju igen den här grejen liksom att det är lite så här uppsamlingslag och lite andra chansen och så. Det vet jag att alltså, träffar man rätt med vissa gubbar där, så finns det också stor kraft i hela den grejen. Det vet vi, kan vi se x antal lag och jag har även erfarenhet givetvis från Väsby-tiden och så, där vi hade lite grann det tänket. Så att, men imponerande, och de har gjort ett bra jobb där. Så att, serien är ju väldigt extremt jämn, kan man väl konstatera. Så att, jag har bättre koll på allsvenskan än superettan. Ja, vi kan väl ta oss till just allsvenskan där. Först då, din roll som expert. Du blir bättre för varje sändning som går. Trivs du i rollen? Ja, men det är ju kul grej, så är det ju. Så att, det är ju klart att man blir väl i väldigt få sammanhang som man blir sämre med tiden liksom. Så det är väl inte allt för djup konstaterande, men det är ju kul grej. Det är proffsiga kollegor, det är en proffsig produktion, det är liksom
också så. Och sen är det inte den sen är det väldigt roligt, och det är klart att det är ingen oviktig del i det hela. Så det är klart att stå där inför som är i direktsändning och inte gjort det förut, det är klart att vet du det, det finns säkert de som tar liksom det, allting på en gång, men ja, det var väl så att jag skete var en fiasko för den första början, men det är klart att jag känner mig bättre och tryggare, det är inte så konstigt. Nej. Bra i kommentatorsbåset också. Hoj! Det var väldigt roligt måste jag säga. Så jag har alltid varit intresserad av liksom, sport eller idrotts i journalistik, så det var speciellt och svårt, men där måste jag säga att kollegorna man har både som passar både i studion och de som jobbar runt omkring i bussen och producenter och de som är i ledning och så, alltså, det är en jävligt seriös grej, och de är jättepålästa, och liksom de här kommentatorerna, alltså de har så mycket, mycket fakta och kunskap, så att man blir lite starstruck faktiskt. Coolt. Du, det stormar ju lite i Allsvenskan. Det är ju många så kallade storlag då som har kämpit. Vi kan väl börja med Hammarby då, där Sportbladet då igår rapporterade om att det har skett en incident på en tidigare träning då som har lett till att flera spelare ska hamna till öppen konflikt då med tränaren Marti Cifuentes. Hade du hört något om det innan du läste det? Riktigt. Du hade hört det? Ja. Yep. Ja, vad säger du om det? Att det blir diskussioner mellan spelare och tränare och ledare och allt det här. Det händer ju liksom så. Sen så liksom... Så är det väl så att dels så löser man väl, kan man lösa den grejen med den enskilda personen på olika sätt. Sen så är det väl klart att sen finns det ju också beroende på vad som har hänt och hur mycket gruppen blir påverkad av det hela. Vi hör att det var. Sen så proportionen av det hela, den är ju vad det har givit för effekt på gruppen och på relationen, den har inte jag någon aning om. Men att vi hade hört att det hade varit en incident för x antal dagar sedan. Är det så farligt som media vill måla upp det till, tycker du, såna här typer av händelser? Alltså det beror ju helt på. Det finns ju grader av alla former av konflikter. Så det är klart att är det någonting som spelarna känner, de övriga spelarna, dels är det själva individen känner sig säkert kränkt, och det kan de lösa det. Sen kan de lösa det, man kan lösa det med tränare och spelare, men sen så vet man ju inte heller hur den övriga gruppen reagerar. Jag tror att den övriga gruppen är lika svår någonstans, eller svårare egentligen att, som att styra över då, för den här enskilda personen, han kan, har man ju ändå då samtal med, och sådana bitar. Så det är klart att det är någonting det är en av de jobbiga sakerna i tränarskapet. Vad är det som inte funkar i Hammarby? 11:e plats efter 11 omgångar, det är ju en riktig missräkning. Ja, men nu pratar vi Hammarby. Vi får ta det sen. Nu har vi ju valt, har vi sett Hammarby att vara bra de senaste åren och haft dem i toppskiktet och tippat dem som guldfavoriter. Så glöm inte bort att de har tappat väldigt tunga spelare i sammanhanget, alltså väldigt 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 tunga spelare i sammanhanget. Så det är klart att Darijan Bojanic liksom är ju, jag menar, vad jag hörde så gick väl Hammarby stenhårt för att kunna behålla honom med öppna den stora plånboken. Såna bitar. De har väl gjort en bedömning då att han hade en väldigt stor roll för Hammarby. Ludvigsson med hans arbete, med hans fart, med hans frenesi, det är inte bara någonting som man bara som knäpper på fingrarna bara och ersätter. Så att det, och sen den här avsaknaden såklart av den här givna målskytten. För mig så är det lite förvånande att de inte ens är, ska jag säga så här, att de inte är 7-8 poäng högre upp. Så kan man säga att de inte skulle kanske vara i det yttersta skicket eller översta skicket. Det kanske inte var så jätteförvånande, men i alla fall att de haft betydligt mer poäng. Men Micke, om man plockar så pass många spelare som den där blir från HTFF, det tar ju ett tag innan de kommer in i en allsvensk kontext på något sätt. Att byta ut de spelarna som du nämner, jag vill kanske in Jas också, så tycker jag nästan var orimligt att tro att när folk säger så här, men Bayern är ett förväntat topplag, alltså på något sätt så blir man ju, vad är det för koll man har egentligen på liksom hur viktigt det är med, ja men Bojanic, vad han gjorde för det här laget, vad Ludvigsson gör för det här laget, det blir nästan
En onödig press man sätter på Bayern om man inte ser vad de här tappen gör. Men det, du är helt, det är klart att det är helt rätt i det. Men samtidigt så är det så här liksom att det spelar liksom ingen roll hur många spelare som du har tappat eller hur svåra de är att ersätta eller vilka som kommer in. För att i en elitfotboll och i synnerhet elitklubbarna med stora fanskaror, klart att det är så, det spelar liksom ingen roll, för att liksom på resultatstaven så står det ju samma resultat ändå. Jo, jag vet, men det tar ju tid att få till den förändringen, ja, här, så instrumentala spelare tappas och försvinner bort. Det är klart att då är det liksom, då är det ju upp till tränarna och ledningen och sportcheferna att någonstans se till att den övergången blir så bra och snabb som möjligt. Så det är klart, då kan man inte tappa för många spelare samtidigt. Sen vet jag att Jeppe exempel och Hjelmberg som jag har extremt stor respekt för, de klart att de är ju också intervjuare sagt att de visste ju också att de skulle tappa, eller stor chans att de skulle tappa, eller risk eller man säger, att de skulle tappa fler spelare. Så de tog också in ganska många spelare på hösten för att liksom få en mjukare över. Men uppenbarligen så har ju då det har inte varit det har inte helt enkelt funkat 100% där heller, så att, men jag menar att de här unga HTF-spelarna kommer att lyckas över tid, det kommer de att göra, men det är klart att från att vara ung till langfull och komma in och göra sköna inhopp och spela mot något halvdassiga superettalag under försäsongen i cupen kontra att någonstans vara bärande spelare i en allsvensk kontext när man möter de bästa, det är klart det är stor skillnad. Där är ju verkligen, tycker jag, sätter finger på det med värvningar man gjorde i somras. Det har fallit lite i glömska, men hur då, där har man ju inte träffat med många. Det var ändå ganska många värvningar man gjorde förra sommaren. Mm. Men nu han har ju redan lämnat. Jag tänker på Berisha, han kom in. Ja, sen var det han Konsa, det var väl lite andra anledningar, men Vagic. Och det måste man ju bära med sig nu när man värderar den här säsongen. Att liksom förra fönstret satt inte. Och sen så tycker jag väl det finns Mikkelsen kanske kommer bli över tid. Kommer kunna liksom växla ut och bli bra. Just nu har jag haft liksom, det ganska tungt. Men det är ju liksom Nalic som skulle komma in. Som de säkert trodde mycket mer på att skulle kunna vara bärande. Men har inte heller kommit igång och kom från skadeperiod. Så att liksom fönstren har han inte varit på. Nalic tror jag mycket på. Ja, absolut. Ja. När han kommer igång. Men just nu har han ju inte liksom... Liksom, vi ser inte samma spelare nu som när han var som bäst nere i Malmö. Nej. Så att liksom, det är ju, jag tror liksom att kanske mer tid, jag skulle inte vara orolig om jag är i Bayern, men jag tror tiden behövs ju för att det här ska landa in och att det ska bli bra. Men den lyxen verkar man inte kunna ha en större klubb. Men då är frågan om Micke. K som exempel, det är inte bara här fönstret som Jag vet. Det är ju flera fönster. Absolut. Ja. Så är det verkligen. Men du, stort liksom, svaga resultat, missnöje från supportarna med Marti. Och nu kommer uppgifter från Sportbladet då, om att skotska Hart skulle vara intresserad av honom. Tror du att han blir kvar? Cifuentes. Omöjligt för mig, men om det är som att du är expert och du frågar mig så tror jag inte att han blir kvar. Nej, intressant. Du, lite andra nyheter då. Fotboll Direkt rapporterar att Blåvitt försöker att värva hem sin gamla supporter då, Viktor Edvardsen. Vad tänker du kring den övergången? Att det låter logiskt. Ja, visst låter det logiskt. Är det inte där han ska vara? Nej, men det är klart att en spelare som är så han är ju uppenbarligen från en bra ålder och har egenskaper, och han är en hårt arbetande spelare, så har jag även liksom en sinne för att göra mål och sådär, så att det är klart att då han någonstans är kopp och en bakgrund i klubben, så det är klart, det är ju inte, alla klubbar tittar ju såklart på hemvändare och så, och nu har ju inte han ju spelat i Blåvitt i seniorsammanhang, men det är klart att det vore ett bra namn för Blåvitt, det är helt övertygad om. Vad säger du, Fabbe? Har du gett upp honom i Djurgården? Nej, gett upp honom inte, men det är klart att han har haft en tuff period. Mm. Du är inte hans tränare nu. Nu kan du väl säga lite mer. Men om man ska hårta, han passar ju inte riktigt. Alltså, om man kollar på hur Blåvitt spelar kontra hur Djurgården spelar, så är det klart att Edvardsen skulle kunna göra ett betydligt mer bättre jobb. Och att jag tror att han är en sån kille som behöver lite uppmärksamhet. Dels det, men också från så att tränarhåll nästan säger du, och om du bara sköter din träning och din kropp och kost och alltihopa, så kommer du spela. Ja. Alltså få det förtroendet. Men i Djurgården så är liksom, han har ju inte den
jämfört med Degerfors, det var liksom den naturliga spelaren. Men kan man kräva sånt att ha det? Nej, men jag tror att en del behöver den tryggheten för att liksom leverera. Och det, där är det inte med Kim och Tolle. De är liksom, de har sitt sätt att köra. De kan plocka in spelare, utspelare på ett helt annat sätt. Men i Blåvitt, om man ska komma dit nu, de behöver ju någon som kan gå i djupet. De behöver någon som kan sträcka på motståndaren. De behöver, och det sätt som de spelar passar Edvardsen mycket bättre än vad Kim och Tolle gör. Så att jag tror att det skulle vara bra för alla inblandade. Men hur många matcher kan du gå utan mål till exempel innan du får? För nu är det ju spelmässigt som gör att han inte startar. Ja, och att han inte har landat in. Du har ju också koll på att det pratas om att det är energiläckage runt honom på Kaknäs, och då är det lika bra att man plockar bort det. Jo, men nu snackar jag om du jämför förra säsongen han kom till Djurgården. Mm. Det var ju så, då fick han ju full förtroende varje match. Ja, fast olika positioner också, ute på en kant. Djurgården har ju blivit bättre sen dess också. Vad säger Micke? Men jag ser det så här, när jag Edvardsen så känner jag väl att han söker säkert först och främst ett jobb utomlands. Det är helt övertygad om vad den profilen gör. Inte jätteung längre på det sättet, och det är klart att det kanske kommer iväg där fönstret. Blåvitt kan vara ett bra alternativ för honom. Djurgården är ju också så att de har ju också värvat Oliver Berg, och det är klart att spelar han ju främst i 9-positionen, och då är det som att Edvardsen är totalt bäst som forward, tycker jag. Så är det väl också så att Oliver Berg var väl säkert en ganska dyr rekrytering och sådana bitar, så han ska väl spela liksom. Om Edvardsen kommer till Blåvitt, så tror jag det att såklart han måste vara liksom ett förstahandsval. Sen är det återstår att säga hur man då hanterar honom och Marcus Berg. För det är klart liksom att så länge Marcus Berg är liksom ändå tillgänglig, så tror jag att det blir svårt att hålla honom utanför laget. Och det är klart att börja med Edvardsen på markant när han kommer till Blåvitt, det tror jag inte skulle vara helt 100% för ingen av parterna. Men det är ett bra namn för IFK Göteborg, det kan vi konstatera. Du, fler rykten då, och här har du bra koll, tror jag. Enligt Expressen då är AIK intresserad av den norske mittbacken Björn Inge Utvik. Det är en spelare som du tränade i Sarpsborg. Vad har du att säga om honom? Att det är en alldeles fantastisk person. Att han är en sådär, det är ett föredöme för hur man är vältränad och hur är man förberedelser och seriositet och moral och kamp och hjärta. Så där är en av de bättre spelarna som jag haft under alla år, måste jag säga. Så. Defensiv instinkt. Sen så vet jag att han har utvecklat sitt offensiva spel rejält. För att det var väl kanske det som var hans problem då. Att han som högst begränsad med uppspelsfot och sådana bitar. Men som försvarsspel och huvudspel och han bär ju hjälm också för att han nickar väldigt mycket. Så det defensiva instinktet, han har det. Sen så är det offensiva spelet, så vet jag att alla de som jag känner som har sett honom mycket i elitserien i Norge säger också att han har utvecklat sitt offensiva spel rejält. Jag har hört lite rykten om det, jag har läst i media och sådana bitar. Men jag skulle gilla att ha honom i mitt fotbollslag oavsett i vilket lag den är. Mm. 3 mål har han gjort framåt, så att det är väl det offensiva spelet då, som han har utvecklat då. Så det låter ju bra, och den där karaktären kanske inte växer på träd i just AIK heller. Du, om det blir torsk här mot Kalmar för AIK på söndag, får Andreas Brännström lämna? Alltså det är väl så liksom att vet du det, nu är vi jag tror inte att egentligen någon, när jag sa för med supplementet, så tror jag lika mycket att det är han själv som i så fall är, som vill lämna som att Hammarby skulle egentligen göra honom, det vill jag bara säga. När det gäller AIK där så känns det som att om AIK skulle förlora mot Kalmar, vilket jag inte tror de gör, eller jag tror de AIK vinner den här matchen, så är det klart att har man 6 poäng på 11 matcher, då spelar det ingen roll hur bra tränare man är eller vilken kunskap man har eller personlighet eller ledarskap, för att då är laget i kris, och då är det ju en av någonstans aktionerna är ju att ta bort tränaren, och det är liksom på något sätt den
står det så resonerat även med mig själv om man ska ha varit i samma läge. Så då blir det väldigt svårt någonstans att få energi i gruppen när man ligger där långt ner, och då kanske det är en förändring som behövs. Det är mer så som jag ser på det. Jag vill gärna dra oss tillbaka till Blåvitt. Det pratas så sjukt mycket runt Blåvitt nu att de är igenom den värsta krisen och de är på väg upp och sådana saker. Men det är bara snack. Poängen ramlar ju inte in. De har, jag tror att det är 7 pinnar va? Efter 10 omgångar. De har gjort stora investeringar till den här säsongen. De satsade på några dyra spelare. De har fått hem sina hemvändare och så vidare. AIK pratar om jättekris och jag håller med om det går inte att snacka bort det AIK håller på med som storklubb. Men Blåvitt, tycker du att sjukdomsinsikten finns där ordentligt? För man hör ganska mycket om att det ser bättre ut eller spelarna köper det tränarna vill göra. Men har de paniken eller har de insett vad fan det är på väg, vad som håller på att hända där? Alltså det är svårare som att jag inte har den insikten längre. Så, men vi säger så här, om man utifrån sett nu då, så är det så att det är klart AIK var ju väl kanske tippat som ett topplag i alla fall. Definitivt runt som Europaplats i alla fall. Blåvitt kommer från en mer liksom, stabil mittenposition om man säger så. Och det är väl klart att liksom jag kan väl känna så här med Blåvitt att det som gör att det kanske känns att krisen kanske inte är lika, det är ju att fansen har ju på något sätt slutat upp bakom och det är fantastisk stämning på arenan och det är inte liksom på lika sådär, vad man får kalla det så, kanske aggressiv känsla just nu i alla fall vad jag känner in, och då, det är klart att då blir det inte heller. Då kanske tittar man kanske inte lika mycket på tabellpositionen utan mer på känslan, och då är det liksom kanske inte några interna stridigheter i gruppen. Man har ganska liten grupp just nu, vilket betyder att det liksom inte är så jättemånga spelare som är besvikna om att vara på bänken. Det är bara några få, alltså de mer etablerade spelarna. Och det är klart, det påverkar ju, men att man har 7 poäng efter 10 matcher och bara de är väl bara en poäng för AIK och är det 2 poäng från alltså en poäng från nedflyttningsposition, så det är klart att de är väl på kval va, eller är det kval? Kval. Och det är klart att jag tror inte att det är liksom är glatt, men däremot så tror jag inte att det heller att det är liksom, det är inte den här obehagskänslan, men det är klart att de poängen måste ju ramla in, för det är klart att man måste ju in 30 poäng för att man ska säkerställa kontraktet, det är inte så, eller hur? 30 jo. Poäng ska man runt där. Och det är klart, har man tagit 6-7 poäng på en tredjedel, så kan man bara konstatera att då måste man göra någonting och poängen måste rulla in, annars så är man ju i skiten, och det kommer ju ta ganska lång tid innan man rullar in de där 30 poängen, alltså så även fast man skulle gå jävligt klockrent så är det ganska många omgångar, det är klart att jag tror nog att de har en insikt, men jag tror inte den där kriskänslan varje dag som det kanske har varit i AIK. Är du överraskad över att det ser ut som det gör i Blåvitt? Du var ändå där under ganska lång tid och fick lämna. Kunde du se det här scenariot framför dig med den truppen de har och liksom den kvaliteten som finns där, att det inte skulle bli bättre än så här? Inte att det skulle, truppen är definitivt tillräckligt bra för att vara i övre segmentet. Sen kan man ju alltid liksom vara liksom, förra året så nådde Blåvitt en 8:e position till slut och var faktiskt inblandad i den övre delen av kontakt mot medaljer ganska lång tid och vann 14 stycken matcher. Och det är klart att liksom, lite förändringar spelas upp och lite bra namn. Så klart att jag tror nog inte att i en dålig säsong att det skulle vara så att man skulle vara inblandad i botten, utan snarare då att man i värsta fall skulle kunna ha hamnat i ett mittesegment, vilket gjort att det hade varit frustration att man ville upp och att man inte kommer dit. Jag tror inte att man hade den känslan av att man skulle hamna i skiten liksom. För det är klart, det som är det jobbiga är ju för storklubbar, det är ju när man hamnar i det här läget att då är det ju, man vill så gärna vara där uppe, och då måste man ju också vara, vad ska jag säga så här, att man vill ju helst inte sitta och hoppas på att sina egentliga rivaler
Liksom Blåvitt vill inte att säga att BK Häcken ska vinna sina matcher mot bottenlagen, eller de vill inte att bottenlagen ska slå topplagen så att de man kan vara där uppe. Men nu så är det så att nu säkert både Blåvitt och AIK sitter och hoppas på att topplagen vinner sina matcher mot de lagen som är där nere. Vi säger så, Micke. Vi måste ta oss vidare. Vi har en gäst som väntar på länk. Ja, men det är alltid kul att snacka med dig. Och vi får återkomma nästa vecka helt enkelt. Bra, vi hörs då. Ha det bra. Kämpa. Kämpa. Hej. Så jag tänkte, det som är med Marcus Berg, det är att han lever ju på något sätt. Man tänker ju så här, Marcus Berg är precis hur bra som helst. Mm. Men det han har presterat är ju inte liksom Marcus Berg-eskt. Alltså, det är ju inte en forward som är... Som man trodde liksom. Nej. Men det är intressant nu med Blåvitt. Det är ju så här. Nu har man ju inte fått jättemycket poäng. Men man ser att de spelmässigt är bättre. Och de har haft ganska tufft schema. De har mött BP, borta AIK, Bayern, Häcken. Men nu kommer de här matcherna. De måste börja vinna. Nu kommer ju Mjällby, Sirius. Alltså det är då de måste... Det blir intressant att se. De har bra schema nu framöver. Ja, det är då de måste ta tre. Då kommer det blåsa om de inte gör det. Ja. Då kommer man inte kunna prata om processer och... Pilar och vanor och allt möjligt skit. Dåliga som du vanor. För. Ja. Ja, dåliga vanor. Ja, vi släpper pilar, processer och vanor. Tar oss från herrallsvenskan till damallsvenskan. Vi ska nämligen prata med damallsvenskans hetaste spelare för tillfället. 6 mål och 2 assister på de senaste 5 matcherna. Inget svagt facit, det är inte. Hon är FC Rosengårds stjärnanfallare som vi hoppas ska leda Sverige till oförglömliga minnen i sommarens världsmästerskap i Australien och Nya Zeeland. Vi säger god morgon, äntligen! Ja, äntligen. Välkommen till fotbollsmorgon, Olivia Skog. Tack så himla, himla mycket. Ja, kul att vara här. Ja, härligt. Hur är läget? Jo, det är fint. Jag har suttit här och väntat och tyckt att jag vet. Lite för långa utläggningar. Ja, lite för långa utläggningar. Och sen är det ju som så att David Fjell är ju petad från programledarstolen. Ändå ska han in och kladda med frågor. Men till slut fick jag stoppa honom. Och nu är det kul att få prata med dig istället. Du är nästintill ostoppbar för tillfället. Vad känner du själv kring dina insatser? Jag är lite förvånad själv faktiskt. Alltså jag har aldrig sett mig själv som den här målskytten. Men nu de här... Ja, egentligen sen jag kom till Rosengård de senaste 3 säsongerna nu då, så har det hänt någonting med mig som gör att jag gärna gör mål mer än att passa. Ja, precis. Om du får försöka ändå konkret, vad är det som har hänt liksom? Vad denna förvandling till målskytt då? Ja, men jag, förut så var jag en tydlig assistspelare. Jag vann alltid assistligan och sådär. Det var det enda jag brydde mig om. Sen jag hade 2 år i Djurgården där det inte gick superbra för laget, men där jag kände att här måste jag ta kliv, annars vet jag inte var min karriär tar vägen. Och jag satsade supermycket själv på att liksom ta tag i min träning på egen hand och jobba in ett lite mer ego-mindset än vad jag haft innan faktiskt. Och det hjälpte mig jättemycket i Djurgården. Så trots att vi inte spelade så bra så kände jag att jag presterade väldigt bra. Och med det sagt så fick jag kontrakt med Rosengård och då är det lite lättare också när man kommer till ett bättre lag. Och då har jag bara fortsatt och tagit kliv varje år och känt att jag ska vara den poängspelaren som Rosengård har tagit hit. Var det därför du gick till Djurgården då, för att liksom vara liksom en stjärna, den klart lysande stjärnan i ett lag? För att, ja. Nej, jag skulle inte säga att jag valde det på grund av det, utan jag såg det som en ny rolig utmaning. Det blev slut i Eskilstuna och Göteborg som jag var innan och kände att det var kul att få testa på Stockholmslivet och Djurgården kändes som att de hade något på gång. Och det tror jag fortfarande, även om det går lite tungt för dem just nu. Du, apropå tungt, så det är sällan man ser Rosengård i mitten av tabellen med liksom Vittsjö före sig till exempel. Vad är det som inte stämmer i år? Just nu så är det väldigt mycket som stämmer, men det var inledningen som gick alldeles för dåligt för att vara Rosengård. Vi kom inte alls upp i nivå och vi kände väl redan på försäsongen att de andra lagen ligger före oss, de vi mötte dem i kuppen och så vidare. Så
vi skyllde ett tag på att vi inte hade haft lika lång semester som de andra lagen och de hade tränat längre än vad vi hade gjort, men sen gick det inte att skylla på det längre och då var det dags att göra någonting åt det. Så då bytte vi tränare och sen dess har det faktiskt förändrats på alla sätt och vis. Vilka förändringar har skett med tränarbytet? Nej, men alltså det är inte liksom, det är så mycket när man byter tränare, så är det så mycket som ändras. Det är inte bara liksom vår spelstil, utan det är hela energi. Man bara får in en ny röst i omklädningsrummet. Alltså vi var ju verkligen ner på botten. Alltså Rosengård ska ju inte börja så dåligt som vi gjorde. Så att det var ju krismöten hit och dit och man kände bara, alltså vi går runt och bara maler. Och så fick vi då en ny tränare, ny energi, bara fokusera på det enkla och det är liksom bara, nu gör vi detta tillsammans. Och inte för mycket annat snack. Och så bara match för match och därifrån körde vi. Och sen dess så har vi liksom inte förlorat. Nej. Låter ju som att det är inte alltid tränarbyten ger den typen av effekt, men det verkar ju som att det har varit en succé för er då. Du, det är, om en månad lite drygt då, så är det ju avresa då ner till VM i Australien, Nya Zeeland. Och man brukar ju alltid höra spelare inför stora mästerskap att man så gärna vill toppa formen innan avfärd. Och det är ju precis vad du har gjort här nu. Hur taggad är du inför mästerskapet? Jag är supertaggad, verkligen. Nu ska jag bli uttagen först, men jag känner... Det här är konstigt om man petar nu. För fan, du kommer spela VM. Du blir fego. Ja, det där var dumt. Ja, vi säger så. Men jag ska vara ärlig och säga att inför varje mästerskap så har jag suttit och varit väldigt nervös. Men det här året är känner jag mig lite tryggare, så det är skönt. Men hur taggad jag är? Jag är supertaggad. Det känns som att vi har fått en grupp med Sydafrika, Italien och Argentina. Och det känns som att det är lag vi borde kunna slå. Sen ska ju matchen spelas också. Och så där, men innan nu och så som jag vet om lagen så känns det som en bra grupp för oss. Och sen får vi ta det därifrån. Mm. Vad ska man ha för förväntningar på Sverige denna sommar? Ja, det är lite lurigt det där, tycker jag själv. Jag tycker att vi är väldigt bra, men jag har lite svårt att veta liksom hur vi håller oss och ställer oss mot de andra lagen ute i världen. Jag menar, vi kan ju vinna mot alla, det vet vi. Sen gäller det att det ska stämma, och det vet vi att det kan gå väldigt upp och ner under ett mästerskap. OS i Japan gick vi liksom hela vägen fram till final utan att förlora. Och EM i England gick det inte alls som vi hade tänkt. Så det är ju, och då hade vi egentligen samma trupp också. Så det är så himla mycket som ska stämma runt omkring också. Det är så roligt så att så fort det går lite tyngre för landslaget så kommer den här diskussionen upp att så här, svensk fotboll är frånsprungen. Men det har man ju inte när det går bra, utan då är det helt plötsligt vår organisation som är den bästa. Alltså det får du också inte i huvudet utav liksom, på något sätt, ganska enkla analyser utav ja, så fort vi torskar en match. Ja. Det går väldigt snabbt ibland. Mm. Absolut. Men jag tycker att det är väldigt onödigt att säga det om vårt landslag, för jag tycker vårt landslag håller väldigt hög nivå. Sen är det en annan diskussion när det kommer till våra ligor. Du, den 23 juli smäller då Sydafrika i första matchen. Varför ska Olivia Skog starta? Sälj in dig nu. Vi vet att Peter kollar. Men alltså, jag konkurrerar med Barcelonas storstjärna, så att det är lite svårt för Skog. Ja, jag förstår det. Men går det att ändra på det? Kan ni spela tillsammans då, du och Fridolina? Det är upp till Peter. Vi får se vad han... Alltså, det hade ju varit trevligt, absolut. Mm. Men ja, om jag startar så kommer jag bidra med mycket, mycket energi och mål och assist. Vilka lag tror du Sverige behöver? Vilka kommer ni slåss mot? Vilka är favoriter, ser du, inför mästerskapet? Ja, så gruppen är ju viktigast här och nu såklart. Mm. Italien tar steg hela tiden, så den ska bli jäkligt intressant att se hur vi står oss mot dem.
redan i gruppen. Sydafrika är ju något lag vi verkligen bara ska vinna. Men de har vi haft många mästerskap och det är inte så lätt som man kanske tror. Argentina ska bli skithäftigt att möta, aldrig mött, ingen aning hur de ser ut. Sen är väl Tyskland, England, USA som vanligt superstarka. Mm. Ja, det ska bli kul. Ja. Det känns som verkligen som att det närmar sig. Du, vi på Fotbollsmorgon, vi har ju en förkärlek till lag i de lägre divisionerna. Och i synnerhet det är lag som har det lite kämpigt. Alltså, vi gillar ju de här som förlorar mycket. Och vi noterar att din karriär inleddes i Hallandsklubben Torup Rydö FF. Och de har det väldigt jobbigt för tillfället. Jag vet inte om du har koll på det. Men de ligger sist i den lägsta divisionen i distriktet. 0 poäng och en målskillnad på minus 14. Kan du prata med Therese Sjögran här om att lösa kanske en liten utlåning här innan VM? Ja, det hade varit fint att få hjälpa gamla moderklubben. Är det här laget vi snackar om nu? Nej, det ska vara de laget. Hoppsan, det var tråkigt att höra. Ja. Ja, jag har inte haft så superkoll på det, men det var väldigt tråkiga nyheter. Vi får hoppas att de... Sitter vi några på kvisten där? Sitter vi några på... Exakt. Det är bara skicka. Ny tränare, ja. Nya vanor. Ja, verkligen. Sluta snacka, ha massa jävla krismöten, ut och spela istället. Ja. Men det finns väl några att låna ut där från Rosengård, som inte får spela så mycket. Bättre på självförtroendet. Ja. Där har sportchef Fjäll en lösning. Ja. Men du, Olivia, jättekul att du ville vara med oss. Vi kanske får ringa upp dig när du är på plats. Det är lite stökigt med tidsskillnader och annat, men det vore kul att få en liten rapport ner från Nya Zeeland, Australien. Absolut, det kan vi kika på. Ja, det är, härligt. Det är några timmars såklart, men ja, ni är ju uppe tidigt, ni verkar pigga. Jag menar det. Och presschefen i landslaget har sagt, det är hur lugnt som helst, du kan ha öppen kommunikation hit under hela mästerskapet. Det är inga konstigheter. Den köper jag inte. Men absolut, vi kan göra ett försök. Ja, vi gör ett försök. Härligt. God morgon på dig och önskar dig en trevlig helg. Ja, detsamma. Tack så mycket. Tack. Hej. Hej. Ja. Ja, men, så här, det är ju alltid coolt med mästerskap, tycker jag. Sen är det roligt att se liksom, de länderna som tidigare har varit så här, strykpåsar. När de tar steg och blir liksom, bättre. Så Italien känns det som en sjukt vansklig match. Man vet så här, egentligen vi tänker så här, de där kör vi över. Mm. Inte helt lätt. Nej, den blir tuff. Liksom hela mästerskapet. Nu ska vi gå på ett kortare break. Och när vi är tillbaka, då fortsätter vi att ringa upp härliga gäster. Häng kvar. Samla sporten i Telia Play. Alla matcher och ligor på ett ställe till ett bättre pris. Välkommen till Telia. Och skit har man inte mått i dagarna. Nej, jag förstår det. Sannoliken. Ja. Du la också upp ut en rolig video på Twitter. Apropå då, AIK skickade ut inför matchen då, inför derbyt den här. Mange Mjuklas banderoll. Som var en jävligt rolig banderoll. Den var ju en fin. När man ska lyfta när det är roliga saker, när det dök upp så här. Vad la AIK ut den här? AIKs officiella? Nej. Alltså AIKs supportrar hängde upp den här. Jag trodde du menade att AIKs officiella konto på Twitter. Nej, det var ju svinroligt. Så när den kom ner så stod jag, fan. Snyggt. Well done liksom. Bra jobbat. Men jag menar vad Marcus då, jag vet inte om du har sett hans video på Twitter, Jocke. Men, ja, jag vet inte om vi har den, men du kan berätta om den i alla fall. Nej, men de flesta har gjort en grej, så det är de här glassgubbarna runt i hela stan och alla har väl gjort någon sorts post och garvat lite efter och bara spunnit vidare på det här att, ja. Hade Gnaget vunnit liksom, det var bara addera en siffra, det hade varit 9 matcher, 0 mål, 0 vinster liksom, så att ja, man kan göra en grej på det. Då får vi anamma det, bara göra lite tillbaka, och så har man väl någon Gnaget polare som man kan reta lite grann på det, så att... Men vad var videon då? Harmless bant, jag gav high five med en glassgubbe bara. det är kul. Tjena Mange! Det var fyndig och det var också fyndigt svar på det. Ja men precis, det är bra. Vi kan ju nästan låna den där. Det var ju bara att klippa ut gubben till den. Kan vi hänga upp honom i kurvan kanske vid Apberget där? Ja. Där är vi tillbaka i Fotbollsmorgon. Jag heter Jesper Hoffman, jag sitter bredvid Fabian Ahlstrand och bredvid honom sitter David Fjäll. Och så har vi fått förstärkning.
För det är verkligen när myggan äntrar studion. Ja, det mighty. Fredagsmyggan. Ja, verkligen. Han är inte sett förut. Han är stark. Ikväll smäller det. Otroligt. Ja. Ska du, vad vänder du plattor ikväll? Nej, Asian Post Office. Det small faktiskt igår också. Ja, det gjorde det. Det var någon trasspremiär, så det var kul. När var du i säng? Nej, men helt okej. Okay. Ja. Midnatt. Ja, såg bra. En stökig bild på giraffen och... Och skuggan. De var kvar. De var kvar. Ja. De hade inte jobb idag, uppenbarligen. Bra, men då kommer det vara många tittare och lyssnare som gästar Apo ikväll. Ja, vill high five, det är så gammalt. Härligt. Men, du är inte här för att vända plattor, utan du är här för att leverera helgens trippel tillsammans med Oddset, som är en produkt av Svenska Spel, Sport och Casino AB. Man måste vara minst 18 år för att få spela, och så här lyder trippen. Är roligt. Ja, exakt. Det som jag tror inte att totalen stämmer dock, för att gnälla lite grann. Jag tror vi ska snart stämmer. Som ni ser kommer det lite högre. Maxar då. Idag maxar vi. Ja, idag maxar vi. Bra, idag maxar vi. Nej. Men det är väl så en söndagsbrunch eller söndagsmiddag på Tranan eller någonting. Något kul får ni för det här. Ja, exakt. Ja. Det är mer än en korvstågan off. Ja, det är det verkligen. Mm. Verkligen. Men matcherna stämmer men väl? Ganska bra spel tycker jag. Roliga spel. Vad har vi då? Sociedad Sevilla. Sevilla är on the beach, som vi säger i England. Verkligen. Och Sociedad har varit jättebra på slutet. Så att det här känns jättebra. 1,71 kanonodds för den pengen. Sevilla dyker knappt upp, va? Nej, men precis så. Och det har varit lite spel jag hade lagt pengar på innan över högre odds också. Så att där tycker jag man ska följa. Sen har vi den här Halmstad plus 0,25. Mm. Den är ju bra. De är ruskiga hemma på Örjan Fall. Vad innebär det? Ruskiga hemma. Så då får du tillbaka en del av insatsen vid kryss. Så att det Nej, du vinner till och med. Du vinner halva. Halva vinst vid kryss och torsk vid torsk. Så att om du får en halva vinsten. Vi har gjort hela vinsten. Jag fattar ingenting. Halmstad plus 0,25. Ja, så att precis som Jesper säger att då vid 0-0 match. Eller kryss. Ja, vid kryss. Mm. Så får jag tillbaka halva insatsen. Så att det spelet, då multiplicerar du det spelet då med halva den insatsen. Nej, du får inte bara halva insatsen, du får hela insatsen tillbaka och halva segern. Yes, på plus 0,25 får du. Jag tror jag gillar den där. Jag tror att jag vinner. Det är andra gången det hjälper. Ja, nej, men skolan med jag kan jag på mina fem fingrar. Jag vet att det är lurigt för andra. Jag blir glad. Så får du även halv vinst. Hel vinst. Om Halmstad vinner, halv vinst vid kryss. Spelexperten. Ja, men om Bayern vinner så är det... Då får du inte en spänn tillbaka. Ja. Men det är intressant med Hammarby, för att vi pratade lite om det tidigare. Alltså tabelläget, att man tänker sig att det är marginal emot sig och sådär. Men tittar man på deras matcher, både statistiskt och liksom med egna ögonen, så ser man att de har inte varit bättre än var de ligger i princip. Nej, men det är ju väldigt, tabellen ljuger till det. Exakt, den ljuger aldrig. Nej, det ljuger inte för tillfället, men du kan ju se tendenser att det kommer peka åt rätt håll. Processer. Men det är inne på här lite grann med den här matchen är att ni är helt rätt med Halmstad samma facit. Även nu borta har vi ju varit jättebra, det får man ge dem både Sirius och Mjällby idag, så det är ju tjusigt gjort. Men Bayern ser inte bra ut, och inte på konstgräs, och det här är ju inte konstgräs. Nej. Och jag kan inte se dem vinna i alla fall, tänker jag. Nej, det den tycker jag är en bra. Ett kryss kan jag absolut bli. Mm. Och sen avslutar du med att Kalmar förvärra krisen för AIK. För att... Det var lite som med, jag satt ju rätt bra på AIK och Norrköping på två mål också. Jag känner att det finns någon myt, tror jag, att AIK inte... Alltså, den stämmer ju. Mm. Väldigt svårt på Friends att släppa i mål. Men inte den här säsongen. Nej. Och jag tror det kan bli kryss i den här. Jag tror att AIK kan göra mål. Så jag tror inte att det kan vara så. Men backlinjen med två röda kort till... tycker jag börja för mål i baken. Mm. Men sagt var, jag skulle tänka mig lira 2-2 på den matchen. Dessutom ska vi tillägga, då, precis som du säger, det är ju både Otieno och Aki Björnström är borta. Man vet inte hur det är med Losevic. Det är ju från dag till dag med den där skallen. Det är svajigt. Ja, och då är det ju en Haliti utan självförtroende. Sotte som kanske inte ska vara den som styr upp, utan kan vara bra med någon bredvid. Och sen så är det Tihi som är där bak. Så att det är ju inte en... När man pratar om AIKs försvar, det är inte de här typen av spelarna som har varit tidigare, utan det kanske har varit en Per Karlsson som själv som styr upp ett helt försvar. Liksom. Och jag la pengar på det här efter derbyt, för jag tyckte att Sotte var ju, han är ju, liksom i derbyn funkar det ju rätt bra.
Men jag känner att det kommer inte hemma. Han är så aggressiv och så okontrollerad, känner jag. Mm. Och så sen, att, så kanske, sen vet jag inte om de flyttar ner Keita för att liksom, ja, få med någon. Förmodligen måste ju någon flyttas ner i alla fall, för att, i och med hur backlinjen ser ut. Mm. Men i och med det, när Kalmar och dansken, det blir ju åka av. Ja, det är något. Ja, de gillar ju att kontrollera. Liksom, vad får vi för den här trippen då? Får vi 11 och, nu stämmer det rätt på skärmen, ser jag. 11 och du ska få decimalerna, 57. Ja, 11.57. Mm. Ja, det är ju en riktigt trevlig lunch, måste jag säga. Trevlig. Eller hur? Ja. Med båda dryck och... Det kanske var lite högt vatten igår. Man kände sig lite skjuta från höften. Ja. Vi ser det här. Mm. Nej, den här. Vilken trass var det som du öppnade upp? Det... Nej, det var apot, så tyvärr. Så det var, jaha, alltså, jaha, det var tråkigt. Samma, ja, same, same, but different. Ja. Bra vinkel, helt bra enkelt. Bra sliders. Och... Från vår spelexpert. Ja, jag tror det. Och, det går ju rygga det här spelet då. Ja. Dob.1/oddset. Rygga myggan. Rygga myggan. Jag vet inte hur vi gör med andelar i helgen. Ska man köra tipset eller inte? Det får väl... Vi återkommer. Ja, ni får väl hojta. Vi återkommer kanske. Ja, följ oss på sociala medier. Så ja, har vi vårt lördagsprogram imorgon också då. Där vi såklart... Hur är din form med stryket? Det är så... Nej, det är inget lördagsprogram. Inget lördagsprogram. Just det. Jag vaknar nu. Nej, men min form, du frågar det med stryket. Det finns ju någon tävling mot lördagsgänget. Ja. Där jag ligger väl 2 av 3. Alltså... Jalkemo, han har väl vunnit rätt mycket pengar, tror jag. Ja. Det har inte jag gjort. Jag tror vi kan se lika poängmässigt, men han har mycket, mycket mer pengar. När han får träff så har det rasslat in. Jag vet inte hur det gick sista veckan, så det kan vi ta upp nästa ganska vecka. Ganska dåligt för honom antagligen. Vi hoppas på det. Ja. Ganska intressant. Ja. Fabbe är där med tian. Ja, men det är kul. Nu rasslar det till. Ja, det är bra. Ja, men det här gillar jag. Glöm inte stödlinjen.se och åldersgräns då, 18 år, om man ska rygga myggan. Tack Svenska Spel. Vi ska ta oss vidare och vi ska prata lite frisyrer här alldeles strax. Vi kanske inte är på plats. Ja, där är Mygga kanske jättestark. Fjäll är stark. Du är nu, jag har fått av taket. Ja. Var det Bobby? Nej, det var inte Bobby. Men vi ska prata med Bobby här snart. Du har ju... Vad sa du? Skottat taket. Ja, den har jag lärt mig av den gode Fjäll. Det är bra. Ja, tack, berömde mig. Men jag ser, man alltid sådär när man klipper sig. Man är ju som lite yngre. Men det är bra. Vi här. Du ser väldigt ung ut nu. Ja, tack, tack. Jag har klippt tid idag klockan 12. Har du det? Varannan fredag. Ja, det är så. Det kan du behöva. Det går snabbt, va? Ja. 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 Nej. Det är Linus håller på. Det är, oj, det tar tid. Ja. Det är en dokumentär. Kan vi ta någon gång? Vem har den coolaste fotbollsfrisyren? Just nu? Mm. Men det är konstigt att det är ingenting med det. Men tuppkammen, att den fortfarande lever. Vem har den? Nej, men typ liknande. I Sevilla hade vi många sådana. Ja, inte tuppkammar, men väldigt snaggad. Liksom, ja, ganska precis. Högt, liksom. Ja, exakt. Att den lever, det känns inte... Nej, sådana ke. Ja. Ja. Roligt. Ja. Barret. Ja. Har han ju. Mm. Den är cool. Jag har ingen aning alltså. Nej. Långhår är kul. Som han Håland. Han Samaras att du tänker som ja. Det har ju någonting. Ja, det finns någonting fint där. Mm. Håland släppte ut sitt hår någon match här. Och spelade slutet. Nej. Jag inte heller att den är den vassaste, men vad säger du då, herr Ahlstrand? Vill du lyfta alltså fram? Det finns ju ingen Christian Panucci längre som nej. Liksom hade liksom helt perfekt liksom, även om det var så matchminut 87 och det har varit en riktigt stökig match så var ju håret perfekt. Och det är lite tråkigt att vi inte har någon sån ja, men Hampus Lindell har ju det om man tar allsvenskan. Mm. Han är stilig, men han är också, han kan spela 90 minuter. För det syns ju precis ut. Det jag precis som sa. Ja, okej. Bobby här. Det är inte därför du kan ta fram och säga. Det händer det bästa. Jag kan dra task efter Asian Handicap fiasko. Nej, jag är på och jag har ju några upp på Fjäll här. Men så var det med det. Det jag gillade med Gabriel Omar Batistuta. Han kunde ju ibland... Nu satt han ju sällan på bänken. Mm. Men när han satt där så hade han ju... Ja, men då var det liksom väldigt torrt håret. Alltså, det var väldigt fluffigt. Det kändes som att han hade schamponerat det och kört balsam precis innan avspark. Och sen när han klev in, då hällde han... tryckte han ner skallen i en vattenhink bara. Och så fick han där... Slickad. Slickade. Ja, så att den låg alltså, helt perfekt. Kresko hade ju fint... Ja, han var man. Eller hur? Ja, det var en av de mäktigaste fotbollsbilderna. När han sitter med Premier League... medaljen i omklädningsrummet. Just det, den är cool. Ja, riktigt mäktig. Mm. Vilket lag? Chelsea. Ja. Mm. Det var länge sedan. Det var visst. Det visste vi inte. Nej, jag kommer ihåg Crespo. Jag vet inte, vi skulle i alla fall, det kanske klockan är lite tidigt. Ja, vi skulle ringa upp nu Bobby, säger man Odoncho eller Odonko? Det får vi väl ta med honom. Odoncho låter väl bäst. Han är ju...
kändisfrisören nummer ett. Vi tänkte att vi skulle prata lite om Zlatans nya flätor. Som han nu rappar av. Mm. Och lite andra fotbollsfrisyrer. Men vi har honom inte med ännu. Så då kan vi väl gå till lite... Vilken frisyr tror vi... Så här, skulle Zlatan läx Mighty Myggan här. När man börjar bli lite mer tunnhårig. Mm. Det är sjukt att du är så tunnhårig och så ung. Mm. Men... just ung. Ja, skulle han kunna rocka en... Att bara raka av sig håret? Ja, det kommer ju hamna rätt slut. Tror du det? Ja, 100%. Men jag tror inte han passar i det. Det är som grejen. Man är alltid skeptisk. Vilka frisyr har han passat i? Hur folk ska bli efter att man har... Men jag tycker att han, kommer ihåg runt 2002 och sånt där, så hade han bra frisyr. Ja, nu gör vi som så, för nu har vi honom med oss då. Att vi ska prata med Bobby. Det är tidigare i våras då, så dök Zlatan upp i en ny stil. Hans långa hårsvall hade blivit i flätor. Han ser ut som en liten ung pojke eller flicka som varit på semester i Kreta och fått sitt hår flätat då. Och det måste vi ta då med Bobby. Och vi börjar väl som så, Bobby, att vi undrar, hur uttalar man ditt namn bäst? Bobby efternamn... Odunjo. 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 Bra. Om jag tack. Säger Odunko. Ja. Både och funkar. Både och funkar. Du, vilken cool tröja du har på dig. Det är landslagets kläder. Ja, jag ser det. Damernas. Ja. De är faktiskt väldigt sköna tränare. Jag har fått ett helt kit av både Kosse, utav Sofia och sen... Jag jobbar med hela teamet. Ja. Allihopa är underbara. Seger och hela gänget. Du klipper hela damlandslaget i stort sett? Yes. Ja. Inför OS, VM, allt sånt. Ja. Men är du med i starten och... Ja, svinmäktiga. Men är du med liksom, när de åker ner till Nya Zeeland och Australien, åker du med då som, de har ju kockar med sig? Jag får åka med om det behövs. Så jag var med deras, jag och min kollega Tilda åkte nu till Kalmar och gjorde ordning dem 4 dagar innan det var Japan. OS. Ja, absolut. Du ser, så mycket koll har jag. Mm. Det är tack vare damerna jag börjar gilla fotboll. Ja. Vem är mest fåfäng då bland damerna i laget? Det är Aslani utan tvekan. Ah, okay. Mm. Vem har bäst hårkvalitet? Utav damerna, men jag skulle säga killarna eller tjejerna pratar vi om nu. Tjejerna. Nog, många har bra, men målvakten Hedvig, hon har ju hur mycket hår som helst. Uh-huh. Tjockt hår. Ja. Uh-huh. Men det är så ganska skönt. Tjejerna bryr sig inte så mycket om frillorna. De var väldigt tacksamma när vi gjorde ordning dem. Mm. Jag kan ta målvaktsgrejen och så jag bara mandrar på mig. Mm. Men det är väl nice. De, oftast har de ju bara en toss när de spelar. Det är inte mycket. De kan inte släppa ut håret. Nej. Men de har en väldigt snygg färg. Så synd att de inte vann förra året. Ja, vi får se då. Om de tar någon medalj här i sommar då. När de får en ny chans nere i Australien. Det hade väl varit nice att åka ner till Australien, Nya Zeeland. Ja, men jag får joina. Ja. Så det ska bli kul. Ja. Vilka här fotbollsspelare klipper då? Genom åren har varit många. Chippen har jag haft hand om. Hedman i många års tid. Jesper nyligen igen. Just det. Vilka fler är det? Alltså, förra veckan klippte jag Tim Söderlund heter han. Bromma pojkarna. Walker heter han nu, Walker. Tror jag. Ja, nej, men Tim Söderlund är med i Djurgården. Ja, det är flera. Walker. Jag har inte koll på alla namn heter, men... En fråga. Låg du bakom Chippens tofs? Fläta? Jag klippte av den. jag ligger bakom hans nya frillor, men nya snygga frisyrerna ska jag säga. Så du låg inte bakom, okej, vad bra att du tog bort den. All right. Hur är det ofta som så att du själv har synpunkter och att de lyssnar till dig, eller kommer de själva med en plan hur de vill ha det? Både och, killarna har lite koll, men sen oftast lyssnar de lite vad jag tycker. Ja, men det är bra. Jag kommer oftast med en idé och så brukar de hålla med. Det är som Jesper, honom har klippt i Jesper Blomqvist över 18 år. Förutom de här sista 3 åren alltså. Då har han sparat ut skägget och håret. Och så var det en grej att han lite klippa av det. Det var en tofs. Just det. Men det var ju... härom veckan var det. Då var det så här, okej, han brukar ju oftast höra av sig akut. Kan du klippa mig nu? Du har varit utomlands. Och då har han ångrat sig när jag kommit tillbaka. Så mässade han häromdagen. Är du hemma? Då bad han bara ta taxi direkt. Och då åkte allting av. Okay. Han var alltså 10 år yngre och snygg igen. Mm. Ja, för det var en stor förändring. Han var ju med oss för några veckor sedan. Det var ju, man kände ju knappt igen honom. Nej. Ja, men det var ju verkligen... på sin plats då. Du, Zlatan då, vad säger vi om hans olika frisyrer genom åren? Vilken är din favorit? När har Zlatan varit som snyggast tycker du i året? Ska vi se lite närmare på dem? Jag tror vi kan få upp bilden här på Zlatan. Ja. Nej, men alltså, jag tycker det är coolt. Ja. Jag gillar när han har flätor. Mm. Man behöver inte följa normen. Det där är häftigt. Mm. Jag vet att många tänker hiss eller diss, men jag skulle säga hiss.
Kan du göra sådana här? Ja, kanske inte lika tydliga jag gjorde, men jag vet att några kids har faktiskt frågat efter den här frisyren redan nu. Ja, det är så. De vill ha de här flätorna, ja. Mm. De sätter in trend. Jag vet att många år sedan när 94, när killarna tog hem broms, då var det många som såg ut som Fredrik Ljungberg. Nej, men det är inte 94 då. Utan jag tänker EM 2000 va, när han hade sin röda. Ja, men han hade röda tops. Ja. Mm. Det är nog ingenting jag skulle göra idag, men det gjorde jag på flera stycken. Ja. Men du, sätter ju trendkillarna. Jag hävdade ju att med emfas att Zlatan inte skulle fixa att raka av sig håret fullt ut. Jag tror inte det skulle bli helt bra. Men jag tror inte heller det. Nej, men visst känns det som att han har ganska bra hår. Alltså han inte kommer tappa så mycket hår. Det, alltså hans vikare är inte så... Liksom. Han har bra hår. Ja. Jag har sett han på närhåll också. Han har bra och han är inte tunt där uppe. Nej. Inte som du, Myggan. Nej, nej. Men så att det är bra. Men hur länge kan man rocka en liksom den här, alltså en ungdomlig frisyr? Kan man göra det hur länge som helst? Det kanske frågar på egen sak. Kan. Frågar du mig så hade jag sagt David, att han har en... Hej, ja. Nej, jag skulle nog rekommendera att han har det några veckor. Mm. Månad, det räcker. Mm. Det är en rolig grej bara. Ja, vi tänkte så här att vi har tagit ut några svenska spelare genom åren då som har haft fantastiska frisyrer. Mm. Så får du säga vad du tycker om dem då. Och vi kan väl börja då med en stilig Glenn Strömberg här, tror jag vi ska ha på bild. Då ska vi se här. Han har ju alltid nästan haft långt hår, va? Nej, det ser lite ut som Ted Gärdestad eller något. Ja, det gör det faktiskt. Ja. Men det är väl inte helt fel, va? Men han har ju fint hår, han har snygg färg. Ja. Men jag skulle lätt klippa bort alltså nacken, göra en schysst surfarlucken på honom. Ja. Alltså en klassisk skön mittbena, sidbena, men klippa bort det mesta, trimma ner skägget lite. Mm. För övrigt, cool kille. Mm. Ja. Ja, jättebra. Alltså, det känns som att du säljer verkligen in det här. Nu är det många, Glenn kommer ju definitivt söka upp det här nu, Bobby. Vi tar med Chippen då, lite olika varianter på honom. Jag tror vi har kollat på dem då. Här måste, vilken är bäst här tycker du? Ja, men ja, det han har egentligen nu, ingen av dem där. Då. Nej, jag håller med. Jag tittar på saken, han har lite frilla. Ja. Men han var ju cool, där blonda, lite långa, men då han var ju ung. Mm. Mm. Inte för att han är gammal nu, men han ska ha lite skön sidbena. Jag var ju i Dubai och hälsade på där för några år sedan. Ja. Jag firade nyår 2020. Då hälsade på han bland annat en annan vän, Nina Sandnia. Sen var jag hos Chippen och Oksana också och träffade deras kids. Ja. Vi ringde honom tidigare idag. Vi ringde honom tidigare här. Han var med i programmet. Och han såg schysst ut i barret tycker jag. Ja, bra. Bra. Det var bra att hela på honom. Vi tar oss vidare då. En vattendelare kanske. Men en av hjältarna då, från Parken 2007. Petter Hansson. Oväntat. Kolla. Den där frillan. Han har dragit ner gardinen. Är det en blondare eller kortvarig? Nej, jag tänker blondare. Jaha, jag trodde också att Boris Johnson som ung. Nej, shit alltså. Inte med det. Han ser ju inte, han kan inte se bollen där. Nej, och man tyckte faktiskt att det var så när han spelade också. Att, han ibland inte riktigt missa, hade koll på missa bollen ibland. Ja, han kunde göra det. Men han var ju en bra spelare. Det var lite för långt, så ska han inte ha. Nej. Vad hade du gjort där då? Det känns som ett tacksamt hår att klippa. Bara... Jag hade klippt av det ganska kort. Ja. Verkligen. Nej, klippa av det. Han skulle vara skitsnygg i snaggfrilla och bara lite russigt upp. Han skulle se tjockare ut också. Ja, precis. Ja, han får gå som Linderot där i mörkare barret. Linderot borde göra någonting åt nacken, känner jag. Alltså kanske trimma upp där bak. På. Han som är bredvid Petter Hansson borde gjort någonting åt nacke någon rakning där bak. Några linjer och sådär. Men det är lite hockey. Men det var ju också inne. Är det här nytagen? Nej. Den där gamla. Nej, jag tänkte, för det var ju lite inne med de här hockeyfrillorna. Mm. Men jag hade en hockeyfrilla ett tag. Fast vi kanske borde kalla fotbollsfrilla. Mm. Det var ju lite coolt med killar som hade lite lång nacke. Eller den där lilla strecket där i mitten. Just det. Och det är väl skönt och bra att modet förändras. Ja, det tycker jag verkligen. Det tycker jag. Ni ser fina ut i håret. Jo då, ni är också fina i håret. Ja, men tack. Ja, Jesper har precis klippt sig. Ja, och Myggan ska klippa sig. Idag. Ja. Härligt. Jag var i TV3 och klippte någon som skulle se ut som Neymar. Och så skulle vi försöka få till de här spagettislingorna. Och det är lite svårt med det här, för vi kan inte göra... Gör jag slingor så blir de snygga. Jag kan inte göra slingor som blir som gula streck. Så att vi gjorde något som var lite snyggare, men det var lite look-alike.
Jag tycker Fabbe borde gå till dig. Alltså, Fabbe som sitter bredvid mig, han är liksom vår nästa stjärna när det kommer till dels. Han är en väldigt duktig fotbollstränare och kommer att stå väldigt stort där. Och gör han inte det, då blir det inom mediebranschen. Mm. Så här har du liksom en stjärna som du kan bygga upp redan nu. Och gör vad du vill. Så du är mer än välkommen, Fabbe. Ja. Härligt. Ja. Han har ganska fint ansikte, men tyvärr så ser man inte det på grund av frisyren. Alltså ibland ska han komma till jobbet och ha ganska stökig frisyr. Så att han behöver hjälp. Det finns mer där. Ja, det finns mer att liksom lyfta fram. Vi kanske kan göra så. Vi kommer förbi med kameran och allting och så får du klippa, Fabbe. Kör. Men alltså, ofta säger man när man säger att det hänger på håret, men det gör det. Håret är en image också. Helst så jag inte behöver använda hårprodukter. Jag har inte en vaxburk hemma. Jo, alltså lite vax eller lite spray. Det är väl dåligt för hårväxten, eller inte? Nej, det är det inte. Jag har vitaminer för sånt också. Men du ska testa mina produkter, du skulle älska dem. Ja. Det är bra. Ja, bara en liten klick och så doftar du. Jag vet att damerna, killar som tjejer gillar lukten. Ja. Så det är viktigt att det doftar gott och ser bra ut. Ja, bra. Kanske man kan trycka in i de här jävla dreadsen. Vågar du ta dig an med Davids dreads här? Ja, lätt. Det där är inget problem. Nej, men jag har ju varit frisör i 31 år, så att jag borde kunna det. Ja, vi kommer hela gänget. Får vi se vad vi kommer ut som. Kanske eller så kommer jag, till er istället. Ja, så kommer jag till er och gästar. Så kan ni ha er en radioshow samtidigt som jag fixar och trycker. Shit, så får du klippa Fabbe live. Ja. Det är en dröm alltså. Fan, det kommer bli så bra. Ja, den löser vi, Bobby. Fan vad kul. Den måste vi bara göra. Avslutningsvis då, en flickfavorit, Anders Svensson på 90-talet. Går den hem än idag? Ska se om vi får upp honom här. Där hade vi Fredrik Ljungberg. Nej, det var Ljungberg. Ja. Den ska bort. Ja. Den ska bort. Ljungberg var ju som snyggast när han var kortklippt. Ja. Alltså snaggad nästan. Ja, jag håller med. Snaggad på honom. Det är lite likt dig. Jo, men det är det. Ja, men det där är alltså... Vilket år är det här taget? Det är den Anine Bing-tiden. Vet du det? Det där är 97-98 där, ska jag säga. Jag tänkte så här, det är lite Peter Andrew. Och det roligaste är att jag har så mycket kids som jag klipper nu. Tonårskid, allt från... Poppa till den där lilla 10Z. Och många vill se ut som honom eller andra. Och de har ju den här coola mittbenan. Mm. Och då är man alltså, nu pratar vi 12-18. Men det är inte han. Men det var väldigt inne förr. Ja. Men det är rätt många som när de börjar tappa hår lite grann liksom försöker ändra. Prata mycket om sånt. Ja, men det är jättespännande. Vi har ju och då börjar folk hur vanligt är det att folk kommer till dig och vill liksom så här jobba upp nytt hår, alltså typ plantera om. Men det funkar också, och det är egentligen inte, för det är ju något genetiskt. Det är lite trist att man tappar. Men allt går. Men sen går det inte att rädda. Har det blivit kal så är det bara snaggade. Det är inte snyggt med att det är någon som kammar över och så är det så någonstans. Exakt. Men då skulle jag tänka att ta hand om i tid. Nej, men alltså, det går att ta hand om Donald Trump-frilla. Nej. Ingen sam. Så att det går. Börjar man i förtid och tar hand om det. Bra schampo och balsam. Och nu visst, man ska inte flika reklam, men mina Bobby Super, de är bäst. De är bäst. Nej, men de är mer än bra. Det är bra för hår, hud och naglar. Och sen steg tre, då är det ju ta hår från nacken och gå till bra kirurger. Jag känner sådana också. Ja. Flytta hår från nacken till fästet eller hår uppe på hjässan. Mm. Så att det är inget omöjligt. Nej. Men det gäller att börja i tid. Det händer inte grejer. Inte börja när det blir kallt. Då är det bara raka av det. Ja. För jag har ju sett många som har tunt hår. Och de kammar över och flyttar hit och flyttar dit. Mm. Bra. Inom fotboll också. Jag behöver inte säga namn inom fotboll, men det finns några sådana också. Ja. Det finns ju några där ute som man tycker att de kanske borde ta det där sista steget då och göra en myggan. Ja, men helt klart. Ja. Vad bra, Bobby. Vi skickar dem till mig. Ja, vi skickar dem till dig och du ska komma hit också och klippa Fabbe. Det kommer bli superbra. Jag bara undrar, har ni slutat med låtlistan? Nej, vi ska fråga Bobby nu. Chippen, jag var så här, jag var så spänd på Chippens låtval. Men så kan det vara. Men nu har vi ju en annan stjärna. Vi frågar Bobby, du får önska en. Vi håller på att bygga världens bästa spellista då med alla våra gäster. Mest intressanta. För mig kanske den är bäst. Bobby, en låt som ska upp på listan. Vilken som helst. Svensk, utländsk. Nej, spelar ingen roll. Ta någon som du klipper. Ja, men ta Carola. Alltså, jag var ju med i Globen nu. Hon hade fullsatt Avicii Arena. Ja. 40 års jubileum. Ja, hon är cool. Ja. Hon är grym faktiskt. Ja. Klipper du henne också? Ja, vi är jättegoda vänner och jag klipper och fixar hennes hår. Amadeus också? En gång i veckan. Nej, han var och spelade faktiskt match när hon körde. Så hon visste inte hur det gick, så hon frågade publiken. Är det någon som vet? Har de vunnit? Har de förlorat?
De torskade. Han kom dit efter, de hade de torskade, han sa det. Han kom dit Sirius. Efteråt. Ah, vad kul. Ja, nej, han är också såklart gästat programmet. Du måste få hit Carola någon gång också, känner jag. Ja, Carola måste ta in. Vem spelar han med igen? BP Bromma pojkarna. Just så var det. Men då spelar han ju med Tim säkert. Ja, precis. Jag har inte så mycket koll på fotboll. Jag skulle till, när jag var där, det blev nu förra helgen i Södertälje. Ja. Syrianska, syriska, men jag hann inte. Nej. Det är ändå... Jag tycker du har rätt bra koll ändå. Alltså. Känns som att du har bra koll ändå. Ja, men det är för att mina syskonsbarn spelar... Men de spelar fotboll, alla kidsen. Ja, okej. Ja, vad roligt. Och de spelar själva i syriska. Ja. Men vilken Carola-låt blir det då? Då får det bli... Det är hennes nya... När hon och Sara Larsson har gjort om den. Just det. Säg den mig. Den är skön. Alltså, ja. En bra beat på det. Ja. Inte den gamla varianten, den nya. Nej, den duetten. För den var ju, det var ju samma sak där. Det var ju Globen... Nej. Den ja, andra arenan. Globen. Då körde, nej, då körde jag i ordning henne också. Hon och Sara Larsson. Det var kul för att Sara hade en världsturné. Hon hade en världsturné. Så kom ju Carola upp och överraska. Och då hör man ju jublet, stampandet. Och då säger Sara lite alltså, skojsamt. Ah, ja, men då kan jag väl kliva av scenen. Nu tar drottningen över, för hela Globen skakar när hon kommer in. Mäktigt. Så jag tycker den låten har ju, den har ju hållit i sig i 40 år nu. Ja, men då tar vi med den på listan helt enkelt. Och säger som så att vi tackar dig, Bobby, för denna morgon. Jättekul att ha dig med och prata lite frisyrer och annat. Så säger vi på återseende helt enkelt. Ja, det gör vi. Ses så snart. Vi ses på Chipping allihopa. Ja, grymt. Ha det bäst alla. Trevlig helg. Ha det bra. Hej. Hej. Den låten, vet ni vem som hade den som favorit? Nej. Jon Persson. Jaha. Alltså Radiosportens fotbollsexpert. Där ser man. Och hör och häpna, Daniel Landskog gillar den. Ja, men det är förvånande inte. Som oftast liksom brukar liksom... Han kom på vår... Vi hade ju klubb på Berns för några veckor sedan. Ja, det är klart han var där. Han där. Ja. Mm. Han är ju singel nu. Mm. Ja. Men han ville ju alltid så här, men han gillar hiphop och det är hans grej. Men Carola, säg mig, det är hans. Men vi hade ju, det var ju så R&B-klubb, det var väldigt tjejigt. När kommer Nanskog måste vi få hit. Ja. Eller han är inte med Mikael Karlbäck eller han. Jag känner inte honom. Men Nanskog bor ju runt hörnet här nu. Ja. Han är flyttat, han har lämnat Söder. Känns som att han inte går upp i sju bara, men det får vi lösa. Vi är samma frisör, jag och Nanskog. Ja. Har ni det? Ja. Det är Afrosöder, om vi ska göra lite reklam. Ja, men gå till Bobby istället. Ja. Det är bättre. Nu ska vi avsluta med att ringa upp till Göteborg. Ja, och en som har tagit steget fullt ut. Ja, tagit steget också då. Kör myggan style på barret. Igår så spelades det första derbyt då mellan Gais och ÖIS sedan hösten 2021. 15 000 såg matcher på Gamla Ullevi där Gais inför då hade det stora favoritskapet. Så blev inte utfallet, kan jag berätta för er. Slutresultatet blev ju 1-0 till ÖIS och nu har vi med oss lagets huvudtränare Jeffrey Aubin. Vi säger god morgon och stort grattis till trepoängen. God morgon och stort tack. Ja, alltså att kliva upp dagen efter en derbyseger, det är ju bland det finaste som finns. Så jag antar att du känner samma känsla idag. Ja, men det är klart, man känner sig pigg. Och jag var uppe redan 6 i morse. Jag är vanligtvis morgonpigg, men idag var lite extra enkelt att gå upp. Ja, jag förstår det. Hur upplevde du inramningen på matchen igår? Vad säger du om stämningen? Ja... Vi ska komma ihåg att vi spelar i landets näst högsta serie och att det var den typen av inramning som du är inne på, det är ju och var fantastiskt, självklart, så är det. Ja, jag förstår det. Vad säger du om matchen då? Gais var favoriter innan, men det var ni som tog tre poängen. Vad kände ni, alltså, byggde du upp den stämningen att ni var lite underdogs? Till viss del, ja. Det gjorde jag väl. Men sen samtidigt så har jag en tro och vill också att mina lag ska tro på sig själva och någonstans våga stå längst fram och också uttrycka det. Och vi har haft ett antal prestationer, det låter klyschigt, över tid här nu, där vi känner verkligen att vi inte har fått med oss resultatet. Eller resultaten som vi har velat. Och på så vis har vi hela tiden känt en tro och en känsla av att det är nära och att vi gör någonting som är bra. Sen så visste vi om att, och enligt mig, så är det laget som har imponerat mest i Superettan, tycker jag, Gais, deras prestationer. Så att, och då var det också viktigt att förmedla vilken nivå vi måste hålla och vilken kvalitet vi måste ha där ute. Och det tycker jag killarna gör på ett fantastiskt sätt.
Låg du några rosor inne i tränarrummet efter matchen eller? Nej. Tredje raka segern då för ÖIS. Vad är det ni gör så mycket bättre nu kontra i inledningen av säsongen? Egentligen två saker. Ja, vi gjorde väldigt många bra saker även fast vi inte vann fotbollsmatcher, ska man komma ihåg. Vi förlorade bara två av de sju, ska vi ha med oss också. Utan vi vann inte fotbollsmatcher. Och det låg ganska mycket bakom som var att vi gjorde väldigt enkla misstag. Vi var lite tafatta i vårt eget straffområde och i vårt försvarsspel generellt sett. Så, och det har vi ändrat på och korrigerat på ett tydligare sätt som har gett effekt. Mm. Hur trivs du i rollen som huvudansvarig nu då? Du tillträdde ju här i december. Hur tycker du att det funkar? Ja, men det funkar bra. Man förstår att rollen är... man kan bli utlämnad, man kan känna sig ensam. Och det är viktigt att ha med sig. Och den förståelsen får man på ett helt annat sätt nu när man har varit... en kort stund i den här positionen som jag är då, som du är inne på, huvudtränare. Men jag ser det som en utmaning, jag ser det som en utvecklingsmöjlighet att hela tiden utvecklas som människa men också som fotbollstränare och bli bättre och kunna hantera de olika mekanismer och utmaningar man ställs inför. Du, när du lirade så kom jag ihåg att under rätt många år så var det ju extremt inrutat. Det var 4-4-2, alla skulle bete sig på ett visst sätt och vissa spelartyper. Men så stack du ut lite grann och bröt lite liksom gränser. Kan du känna nu när du är tränare att du har större förståelse för dem som kanske går eller vill gå en annan väg? Att du inte, det är inte så viktigt för dig att alla ska vara liksom inne i, liksom i en box, utan du kan... kanske ha en bättre relation med de som är mer fritänkande. Intressant fråga du ställer. Svar på din fråga. Jag brinner nästan för de profilerna och de individerna. Och det är nog kopplat till att jag själv var sådär. Och ibland så känner man sig då att man blir liksom... Folk förstår den inte är känslan och det är lite kopplat till att jag brinner lite för de typerna av personerna. Försöka hjälpa dem, försöka sortera in dem i kollektivet. För många gånger så blir det ju att nej, men han är för individuell eller han kan inte spela ett lag. Nej, men då handlar det ju som mig som tränare att någonstans kunna lära honom att ingå i ett kollektiv. Hur vill du bedriva din fotboll? Hur mycket anpassar du spelet efter det spelarmaterial du har? Det måste jag göra i den här, på den här nivån så måste jag maximera spelarnas kvalitet för att få resultat. Med det sagt så landar det ju någonstans ändå att ha en identitet och veta vilken typ av fotboll man vill bedriva. Och då landar det hela tiden gruva smått tills att du kanske har den spelartruppen och de spelartyperna till slut som du vill ha. Vad har ni för ambitioner framåt då? Superettan är en otroligt jämn serie och ni ligger ju i mitten här. Det är liksom lika mycket, det är lika långt upp till en kvalplats uppåt som neråt i stort sett. Vad har ni för ambitioner med säsongen fortsatt här nu? Ja, men som du säger, jag brukar säga att Superettan är en väldigt ologisk serie många gånger. Och det finns alla möjligheter att göra bra saker, men man ska också komma ihåg att det kan... också åt det andra hållet. Målet som jag har, det är att någonstans ta ÖIS till en nivå där jag tycker att klubben hör hemma med den tradition och historik som den har. Och då landar det att vi ska bygga och få en tydlig identitet hur vi ska spela vår fotboll. Och det är också skapa någon form av vinnarmentalitet som jag tycker har saknats i klubben. Mm. En avslutande fråga då. Här får du fundera lite. Vilka Göteborgslag spelar i Allsvenskan 2024? Ja. Men så här är det. Det handlar inte om att vara högfärdig eller någonting på något sätt överhuvudtaget. Men
Jag kan inte förmedla någonting annat än att jag tror på mitt lag. Och som vi har varit inne på så är Superettan otroligt jämn. Så får vi träff på saker och ting så kan vi absolut ta det klivet. Med det sagt så kan det gå åt andra hållet också. Så jag säger ÖIS. Ja, Utsikten är så och Häcken. Utsikten är så Häcken. Så har vi Gais och Göteborg i Superettan nästa år. Ja, vi får se hur det blir helt enkelt. Du, solen ser ut att skina där nere. Det gör ni inte varje dag. Så att passa på och kliva ut i solen och njut. Och så ska vi, ja, så vill vi ha ett låtval. Vi håller på att bygga upp en spellista från våra gäster. Vill ni ha en av mig, menar du? Ja, varför låt? Vilken du vill. D'Angelo Lady. Där kom det snabbt. Bra. Ja, tjusigt. Härligt, tjusigt. Ja, du var redo med den. Perfekt, ja. Då lägger vi till den. Och tackar dig, Jeffrey, för att du var med denna fredagsmorgon. Stort tack. Trevlig helg. Hej, hej. Tja, tja. Apropå musik. Idag skulle Charlie Watts fyllt 82. Just det, han fanns med där. Nu måste du säga Rolling Stones. Ja, fast det är fantastiskt. Nu räcker det. All right. Han fanns med där. Micka av Rolling Stones. Men de ska inte hålla på live uppträda längre. Nej. Men det är, vad sjukt det är. Alltså, vi skulle kunna ha potentiellt 5 Göteborgslag nästa år. Ja, Häcken i Göteborg, Utsikten, Gais och så kvalar ÖIS upp. Ja. Alltså det kommer inte bli så, men vilken jag tror att vi snart har 4 Göteborgslag uppe. Ja, men det är ändå 4 Stockholmslag uppe nu. Det är imponerande. Ja, det är det. Kanske lite tråkigt. Ja, kanske bra för men det är klart. Ett åker ju också från Stockholm. AIK eller Bayern, och så får vi se då vilka Göteborgslag som går upp. Så det kommer ordna, det kommer sluta väl. Justera sig. Mm. Men hetsar upp. Det är ju verkligen, får se Utsikten om de orkar här. Ja. Men det man skulle vilja för allt. Utsikterna ut? Oj. Men om vi är i Göteborg så får vi... Men jag har inte sett någonting av dem. Visst vore det kul, nu är det så långt ifrån att det kommer hända. Men att man skulle vilja ha haft ett Malmö-derby. Alltså du vet, man pratar om någon riktig gammal med att... Det, eller åtminstone Helsingborg. Ja, men så här, ordentligt i Malmö. Mm. Så att det händer någonting där nere. Nu är det liksom bara MFF, that's it. Kommer det blir liksom inte... Nej, men Helsingborg är väl det närmaste som kommer, men... Man bara leker med tanken att det gula skulle gå upp igen. Då skulle det kunna bli jävla hets där nere. Ja. Mm. Det skulle de behöva. Har de några supportrar, det gula? Ja, ja. Ja. Men döende va? Ja. Alltså det är klart. Trettalister typ. Tillväxten är sådär. Ja. Men jag tror att om de skulle komma upp så skulle det liksom kunna bli en ganska... Behövas, liksom. Ja. Klockan är 9. Det innebär att vi är klara för dagen. Vilken härlig fredagsmorgon det var. Hur kändes det att vara petad? Känns bra. Ja. Eller spela i backlinjen. Ja, i backlinjen, precis. Med offensiva löpningar. Fabbe? Vart lite nervös idag, och det förstår jag. Stor match imorgon. Mm, ja, nervös, men... När meddelar om du spelar från start eller inte? Så att jag vet om jag ska ta mig dit. Till dig? Mm? Ja, ringer med dig kanske. Du får den där jävla matchen stoppa. Du får 11 en timme, säger du. Du får 11 en timme innan match, precis som alla andra. Ja. Känna stryktips, eller sån spelgrejen om man blir uppringd av tränarna. Precis. Fagan Åström tar ut sig själv. Mm. Och Myggan, dig träffar man på Apo då? Ja, precis. Ikväll. Vi vänder lite plats. Och kommer dit och dämpa närmare. Kanske tar en match. Ja, precis. Dina spelare kommer vara där. Det är du värd. Ja. Bra. Tack för den här morgonen. Tack till er som har lyssnat och tittat. Vi är tillbaka på måndag igen, 7.00. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Telia. Samla sporten på ett ställe och få bättre pris.